Sverige är ett litet land när det kommer till gruvproduktion, men trots det ligger vi i framkant både när det gäller hållbarhet och teknik. Och vår framgång beror till stor del på vårt sätt att arbeta, den svenska modellen. Där utveckling och innovation drivs i samverkan mellan industri, underleverantörer och forskningsutförare. Det här har skapat en stor global efterfrågan på allt ifrån våra produkter till vår teknik och kompetens. Genom att samverka med andra aktörer kring gruvinnovation säkerställer vi lösningar som utvecklar vår verksamhet. Bolidens kompetens tillsammans med andras expertis och forskning kring viktiga frågor är ett framgångskoncept för snabb utveckling. Vi tar också ansvar för att klustret runt gruvinnovation stärks och att kompetens byggs upp. Det gynnar branschen och det gynnar oss. Gruvbranschens ambitiösa mål är att bli fossilfria till 2035. Detta är en nyckel för att världen ska klara sina klimatmål. De stora satsningarna som nu görs på automation, elektrifiering och biobränslen är nödvändiga och visar att branschen är en föregångare, inte bara i Sverige utan även globalt. Sverige är fantastiskt. Det får vi ofta höra när vi reser runt om i världen. Vi har världsledande gruvbolag, universitet och teknologileverantörer. Epiroc skulle inte vara det bolag vi är idag om det inte vore för dessa partners. Vi kommer fortsätta att utveckla teknik i Sverige. Vi utvecklar elektrifiering, digitalisering och automation för en globalt hållbar gruvindustri. Och vi gör det tillsammans här i Sverige. Världen behöver mer av hållbara mineraler och därför behöver vi också mer av internationellt samarbete. Jag är glad över att Codelco och Swedish Mining slutit ett nytt samarbetsavtal. Det båda gott inför framtiden. We knew early on we wanted to look into Swedish technology and approaches to innovation and collaboration. And we have examples past and present where we have collaborated and worked closely with Swedish organizations, from mining companies to equipment suppliers and academia. We foster shared learnings around ways of working, enhancing safety, facilitating advanced mining methodologies, fostering improved environmental outcomes, and realizing shared value for all our stakeholders. Det gäller att få till en hållbar råvaruförsörjning. Och här kan Sverige spela en nyckelroll genom långa hållbara värdekedjor som tar sitt avstamp i gruvnäringen och i metall och mineral. Om industrin, det offentliga och andra aktörer samverkar och tillsammans bär omställningens kostnader så kommer Sverige att kunna vara ett globalt exempel som visar att fossilfrihet och välfärd går att kombinera. Vi har förutsättningarna, förmågan och kompetensen att driva utvecklingen mot en globalt hållbar gruvdrift. Vi har förmågan, därför har vi också ansvaret. Jag heter Jenny Greber, jag är programdirektör för Swedish Mining Innovation som är det strategiska nationella innovationsprogrammet för gruv- och metallutvinnande industri i Sverige. Och jag heter Maria Suner och är vd för Svemin som är branschorganisationen för mineral, metall och gruvor i Sverige. Och Jenny och jag ska gemensamt guida er igenom den här dagen. Så vi vill börja med att önska er varmt välkomna till Swedish Mining Research and Innovation Day före detta Bergforskdagen. Och det här är ett samarrangemang mellan Svemin och Swedish Mining Innovation som understryker vikten av forskning och samarbete inom branschen i gruvnäringen. Och årets upplaga är ju något annorlunda än vad den brukar vara. Det här brukar ju vara en fysisk konferens där vi ses och får chans att prata med varann och knyta kontakter på olika sätt. Men pandemin har ju gjort att vi behöver hitta andra former för att ändå sprida våra budskap och att kunna ha kontakt med varandra.
Så idag sänder vi från Näringslivets hus i Stockholm i en studio under jord, vilket kanske är passande med tanke på gruvnäringen. Och vi vill också understryka att det är viktigt med säkerhet i gruvbranschen, och vi har koll på våra utrymningsvägar här, och vi hoppas att ni har det där hemma framför era datorer också. Och i år har vi ungefär 250 anmälda, vilket är mer än vad vi brukar ha till de här dagarna. Så att det finns också väldigt positiva aspekter med att kunna sända digitalt. Och vi vill också understryka att det är möjligt att se på sändningen i efterhand, och att ni gärna får sprida länken som finns tillgänglig efteråt på Svemins hemsida till de som ni tycker borde se det här. Och årets tema, det är ju svensk världsledande forskning och innovation som en förutsättning för grön omställning och stark svensk ekonomi. Och Jenny, vad är det vi ska få höra idag för någonting? Ja, vi har ett fantastiskt spännande program idag tycker vi. Och vi kommer att börja med två paneldiskussioner. Vi kommer att ha två paneldiskussioner med väldigt spännande deltagare. Ena kommer att fokusera på att frågan om vi möter samhällets behov av forskning och innovation och gör vi det snabbt nog. Den andra panelen kommer att fokusera på forskningspolitik för en hållbar framtid och hur vi kan stärka det svenska gruvklustrets bidrag till en hållbar utveckling och en stark svensk ekonomi. Sen har vi lite spännande nyheter från Swedish Mining Innovation, och så kryddar vi det här med årets vassaste exjobb, licenciatavhandling och doktorsavhandling som ska få Bergforskstipendiet. Men vi börjar med vår första session som är, kan man säga, en liten kavalkad av några väldigt spännande och aktuella och viktiga projekt och satsningar som pågår just nu med svenska aktörer. Och jag vill börja med att välkomna Jan Gustafsson och projektet Next Gen Sims. Och det här är vi på Swedish Mining Innovation lite extra stolta över, då vi har hjälpt konsortiet under, kan man säga, fasen när man skrev ihop projektansökan och stöttat konsortiet genom den processen. Varsågod Jan. Så, nu ska vi se om jag hörs här. Hör ni mig nu? Ja. Ja, då får jag tacka för introduktionen och samtidigt tacka för möjligheten för att oss få delta. Som sagt, jag heter Jan Gustafsson och jag jobbar som projektledare på Epiroc Rockdrills baserad i Örebro. Så vi är jätteglada för att få vara här och presentera våra projekt. Det har varit lång väg av förberedelse som sagt, men nu får vi äntligen starta vårt arbete med att informera om detta projekt till en bredare publik. Vilket är toppen. Kort info vi drar igång. Projektet är ett treårigt projekt. Startades 1 maj, så är väldigt nytt. Finansierat av Horizon 2020-programmet. Vi har en total budget på 16 miljoner euro. Kommer att presentera de ingående parterna lite mer i detalj under presentationen här. Tittar vi på projektet Next Gen Sims och vår vision, så är Next Gen Sims vision är en mer hållbar och effektiv produktion av mineraler som resulterar i ekonomisk tillväxt och minimerad miljöpåverkan, vilket stödjer nästa produktionsparadigmskifte i gruvindustrin.
Och för att bidra till att förverkliga den här visionen kommer då projektet att fokusera på de olika områdena som vi ser också på bilden här, vilket är då produktionseffektivitet, sänkt energiförbrukning, minskad miljöpåverkan, sänkt produktionskostnad och ännu högre säkerhet. Det är hög säkerhet redan idag, men fokusera på att försöka få den ännu högre inom gruvindustrin. Här ser vi då partnerna som är inkluderade i vårt konsortium i projektet, och här ser vi då en kombination av gruvföretag på första linjen där, samtidigt som vi har maskin- och systemleverantörer och våra universitet i världsklass. Och Epiroc som sagt var återigen stolta att få möjligheten att leda det här projektet som konsortium, så att vi är jättestolta och ser fram emot. Om vi ger en kort introduktion till NextGen SIM-projektet och innehållet, så som namnet säger så är det baserat på lösningar som uppnåtts då genom SIMS-projektet som avslutades här i april 2020. Vi fokuserar på utveckling av olika teknikområden och kommer att demonstrera dess potential i riktig inom situationstänkande och relevant gruvmiljö. Projektet inkluderar också designlösningar som kommer att sätta strategier för den här framtida gruvdriften med avseende på gruvarbetsplatsen och sedan en säker introduktion av de här autonoma fossilfria gruvmaskinerna då. Tittar man totalt i projektet så har vi 8 stycken olika testmiljöer att tillgå. Och de här gruvorna täcker då olika typer av geologiska förhållanden och gruvmetoder. Och på sitt sätt att säkerställa att de utvecklade tekniken är allmänt tillämplig och kommersiellt bärkraftig och gångbar. Så det är en riktig styrka i projektet. Det här är en bild, och den här bilden kan sammanfattas i föregående bilden kan sammanfattas i den här bilden. Det är liksom arbete som ingår i projektet definieras i olika arbetspaket som vi pratar om här. Jag tänker jag kommer förklara den här bilden lite mer för att få en övergripande blick hur de här arbetspaketen är relaterade till varandra. Och först och främst är det viktigt att nämna det man ser i den här bilden då, att vi fokuserar då på det vi säger materialhanteringsprocessen eller materialhandlingsprocessen inom gruvan. Och som beskrivs i bilder här. Och genom att fokusera på den process så tror vi att vi kan skapa störst påverkan på att öka produktiviteten i gruvan. Vi siktar på den här delen, vi kan inte fokusera på hela gruvcykeln utan vi tar den här delen. Tittar man då sen på den här bilden från toppen, då ser vi de här designaktiviteterna, förberedande aktiviteter. För implementering av den här nya tekniken. Vi har anpassningar i gruvan för att införa elektrifiering och automationslösningar. Den digitala gruvarbetaren arbetar med att införliva de här nya IT-verktygen som kommer att finnas tillgängliga i arbetarnas liv. Efter det så ser vi de här teknologiområdena som vi fokuserar då på att implementera från VP7, om man ska välja VP3 till VP7 för att vara väldigt detaljerad. Vi har konnektivitet och anslutningslösningar. Vi har maskin, process, övervakning och optimering. Och sen fokuserar vi då på att demonstrera de här teknikutvecklingsdelarna i 3 huvudsakliga piloter. Som vi ser på den här bilden också då, från VP5 till VP6, och testar dem i en relevant gruvmiljö. Och vi har sådana här delar, VP8 som en stor del är också, outreach, att vara med på sådana här sammanhang, att visa kontinuerligt vad vi gör och vad vi kommer fram till i det här projektet. Så med den korta introduktionen och en litet smakprov alltså vad vi har att erbjuda i det här projektet, så att jag får tacka så hemskt mycket för mig och fortsätt att följa vår resa nu på Twitter och LinkedIn och vår hemsida där vi kommer kontinuerligt mata upp de här informationen om vad vi gör på vår hemsida nextgensims.eu. Så tack för min presentation och ha ett fortsatt bra möte. Tack Jan. Nu har vi faktiskt tid att ställa ett par frågor till dig, så att häng kvar här. Ja. Jätteintressant att höra om projektet. Ett stort och ambitiöst projekt med ett väldigt intressant konsortium som du presenterar. Jag tror den första frågan som man tänker på är kanske de här resultaten och demonstratörerna som ni ska göra. Kan vem som helst se dem?
Hur kan de komma ut till oss som inte är med i projektet? Men absolut, och här har vi ju en stor del i den här, när vi pratar om outreach, ett stort arbetspaket. Vi satsar väldigt mycket i projektet och har en stor fundering kring det här, att vara synliga. Vi försöker att filma, vi lägger ut på kontinuerligt på LinkedIn, Twitter och även NextGen Sims, vår hemsida, där vi kontinuerligt visar och delger de här resultaten. Så att följa vår hemsida där är ju ett gott tips naturligtvis. Mm. Vi hör också att det här projektet är lite annorlunda än många andra rena teknikutvecklings- och innovationsprojekt, i och med att man har en ganska stor fokus på vissa av de mjuka delarna och även på utbildning av de nya framtida gruvarbetarna och så vidare. Kan du kommentera det här? Varför har ni valt att göra så i det här projektet? Just för att den delen är väldigt viktig i det här, liksom att all den här teknologin ska hänga ihop. Det ska bli en helhet. Vi kan inte göra tekniköar som man utvecklar väldigt fin och bra teknik, utan det måste hänga ihop och bli en del av hela gruvnäringscykeln, om man så säger. Och då är det, någon ska ju hantera det här också, den här moderna. Man får till sig massa information som ska kunna hanteras på ett bra sätt av den här framtida gruvarbetaren. Så det blir ett paradigmskifte där också. Så det är väldigt viktigt att vi satsar på det här för att kunna använda oss av all den här informationen och datan som vi kan generera med den här tekniken. Så det är ett väldigt stort och viktigt arbete som är inkluderat i det här. Det är roligt att höra. Vi ser ju ofta att många utvecklingsprojekt har problem i implementeringsfasen. Vi ser också att det här är någon form av paradigmskifte som man nu förbereder genom bland annat det här projektet och annat. Och vi inser att i framtiden så kommer gruvan att vara en helt annan typ av arbetsplats med helt andra typer av kompetenser som behövs. Så roligt att följa det här i framtiden och se vad ni levererar. Och en till fråga som jag tänker på. Några i publiken känner säkert till föregångaren till det här projektet, då, Sims. Vad skulle du säga är största skillnaden mellan de här två projekten? Fortsätter ni rakt av allt ni gjorde i Sims in i NextGen Sims, eller hur hänger det där ihop? Delvis. Vi bygger på, i ordets rätta bemärkelse, det är NextGen Sims. Vi baserar ju på den tekniken som vi tog fram i det här projektet. Batteridrivna maskiner, det ska vara carbon neutral, alltså fossilfritt. Och vi ska ha autonoma lösningar och även arbeta vidare på det här. Hur ska man anpassa gruvorna för att anpassa sig mot den här rekryteringen och autonoma lösningarna? Och som du säger här med de här, the digital miner, liksom hur kan vi liksom den nya gruvarbetaren, hur ska man kunna... Så vi bygger, vi hade de delarna med i Sims också, men vi tar det vidare till nästa steg i det här. Mm. Vi har också hört att i första projektet då, Sims, så var det många stora gruvföretag runt om i världen som knackade på dörren och var väldigt intresserade av både projektet och kanske till och med att gå med i projektet. Och vi ser nu att i NextGen Sims så har vi med ett australiensiskt gruvbolag. Ja, men precis. Jättekul och också en stor del är att vi får med och vi kan sprida liksom från Europa, där vi gör Europa här och kanske många gånger teknik tungt från Norden och Sverige, men att få med dem och få den inputen också som en referens till allt vad vi gör, så att vi kan få det här bollplanket att de lösningarna och de idéerna vi tar fram är liksom gångbara i en gruvmiljö liksom, all over, worldwide. Så det är jätteviktigt och jättekul. Tack Jan, vi önskar dig och konsortiet stort lycka till. Tack snälla, tack. Vi går vidare i programmet och funderar över lite andra perspektiv. All utvinning av metall och mineral ur marken och även de efterföljande stegen påverkar ju naturligtvis vår naturmiljö. Och inte minst är diskussionen kring hur det påverkar biologisk mångfald och ekosystemtjänster en väldigt viktig fråga som vi jobbar med att minimera påverkan från gruvsektorn. Och därför har vi väldigt spännande projekt som vi ska få höra mer om nu, som kallas för Mindust och som handlar om påverkan från gruvindustrins stoftnedfall på skogens biologiska mångfald och ekosystemtjänster. Och den som ska berätta mer om det här är Jörgen Sjögren från SLU, Sveriges lantbruksuniversitet. Så välkommen till programmet Jörgen och varsågod. Stort tack också för inbjudan. Oj, nu ska vi se.
Nu ska vi se, nu blir jag unmutad. Tusen tack så mycket. Tack, tack, tack för inbjudan och tack så mycket för att vi får möjlighet att presentera det här projektet. Jörgen Sjögren heter alltså jag och du har redan nämnt vad titeln på vårt projekt är. Påverkan från gruvindustrins stoftnedfall på biologisk mångfald och ekosystemtjänster. Och vår lilla korta titel då är Mindust. Och parter i det här är ju, förutom vi då på Sveriges lantbruksuniversitet, SLU, har vi också LKAB och Boliden som också medfinansierar projektet. Sveaskog är också med som ett skogsbolag som stödjer det här projektet då med hjälp. Och våra finansiärer är då Vinnova, Energimyndigheten och Formas genom deras strategiska innovationsprogram. På forskningsfronten så är medarbetarna då, förutom jag, även Marie Jönsson på Artdatabanken på SLU i Uppsala. Och så Joakim Hjeltén på samma institution som jag, på Vilt, Fisk och Miljö i Umeå. Bakgrunden till den här studien, eller det här projektet, är ju precis som du nämnde, att gruvers miljöpåverkan på plats så att säga har man ju studerat under ganska lång tid och vet ändå en hel del om, och man jobbar ju väldigt aktivt för att försöka minimera den. Det man vet lite mindre om, det är faktiskt de indirekta effekterna av gruvindustrin på det omgivande landskapet. En gruva är ju i allt väsentligt en väldigt stor öppning i skogen ofta då, som det ser ut i Sverige. Och det här kan leda till ett ändrat mikroklimat i omgivningarna. Det kan också leda till markföroreningar i form av olika typer av utsläpp. Men sen så finns det också spridning av damm från såväl gruvan som sandmagasinen. Och det här dammet, det vet man inte så himla mycket om hur det påverkar då framförallt biologisk mångfald och ekosystemtjänster, vilket vi har då tyckt var lite överraskande. Det här dammet, målet med våra projekt då, det är ju att undersöka hur gruvdammet påverkar biologisk mångfald, olika typer av ekosystemtjänster, men även gå in på specifika arters biologi. Det här dammet kan ju ha såväl fysisk som kemisk påverkan. Fysisk i så mån att det täcker över helt enkelt vegetation så att de arterna får svårt att fotosyntetisera. Den kemiska påverkan kan ju komma då av att växter och djur tar upp tungmetaller till exempel från dammet som sprids. Vårt projekt kommer att utföras i form av både fältförsök och växthusförsök. Och fältförsöken kommer vi göra i runt två olika gruvområden i nordligaste Sverige. Och titta då på såväl biologisk mångfald som ekosystemtjänster i de omgivande skogslandskapen. I de här skogslandskapen så kommer vi att undersöka provytor som ligger då i olika skogstyper med olika avstånd från de här depositionskällorna. Och på så sätt att undersöka en gradient i depositionsnivå. Och i de här provytorna kommer vi då hålla koll på mikroklimatet eftersom det ofta påverkar de här arterna som vi är intresserade av att studera. Och på så sätt kan vi då uttala oss om vad som är en direkt effekt av damm och vad som är då en effekt av mikroklimat. Vi kommer att titta på en rad olika organismgrupper för vi har skäl att tro att alla kanske inte svarar på samma sätt. Och så inkluderar vi då en del ekosystemtjänster i det här också då, som till exempel biomassaproduktion och bär och pollinatörer. Utöver de här arterna som vi hittar i provytorna kommer vi också titta på slags biostationer som vi sätter ut då, med arter där vi kan väldigt noggrant övervaka vad som händer med de här arterna under vegetationssäsongen. För att komplettera de här så vill vi ha ytterligare kontroll på miljön runt arterna. Och då ska vi göra det i växthusförsök där vi planterar arter i krukor som vi då utsätter för olika mycket gruvdamm från de här källorna. Och då kan vi mäta saker som vi tror, eller som vi är intresserade av att veta mer om, som kan påverkas av dammet på olika sätt. Även det här projektet då, precis som det tidigare här, det är ju väldigt, väldigt nytt. Vi startade ju alldeles bara för några veckor sedan. Och under det här året så kommer vi att ägna oss åt förberedelser i fält och växthus. Och sen kommer vi göra våran storskaliga insats då under nästa år och året efter det. För att sen rapportera under 2023 och 2024.
Och med det så tackar jag så hemskt mycket för uppmärksamheten. Och är det någonting som ni vill undra över så har ni mina kontaktuppgifter här. Så då kan ni få höra av er om det är någonting som ni vill fråga mer om helt enkelt. Tack så mycket. Tack så jättemycket Jörgen. Jätteintressant och viktigt projekt. Inte minst i ljuset av att Svensk gruvnäring, som faktiskt ett projekt inom ramen för Swedish Mining Innovation, har tagit fram en färdplan för biologisk mångfald. Så att jag tänker att det här kan bli ett väldigt värdefullt inspel i vårt fortsatta arbete i branschen med det här. Men en nyfiken fråga, Jörgen, finns det internationell forskning på det här området som pekar i någon riktning kring vilka resultat ni kan vänta er att ni ska få, även om ni precis är i uppstartsfasen? Ja, alltså det finns ju, det kanske jag inte sa tillräckligt tydligt, men det här är ju, det finns ju ett intresse av det här både såväl nationellt som internationellt. Det kom en studie alldeles nyss som inte ens har kommit ut i trycken från Kanada, då man har tittat på effekter på ett antal arter som man har övervakat då i omgivningarna runt gruvor i Quebec i Kanada. Och där ser man ju att det finns arter som både svarar positivt och negativt. I den studien så hade man inte försökt att liksom dra isär vad av gruvans liksom påverkan som var det som orsakade den här effekten. Det kan ju vara då, precis som jag sa inledningsvis, där, att det kan vara olika typer av utsläpp som kommer då, eller dammet, eller själva liksom att man faktiskt har tagit upp ett ibland kvadratkilometer stort område i skogen. Men jättespännande, och vi ser verkligen fram emot resultaten här när de börjar komma. Så tack så jättemycket för din medverkan, och då ska vi gå vidare. Vår nästa gäst är professor och ämnesföreträdare Kristina Vanhainen från Luleå tekniska universitet. Ska vi se om vi har Kristina med oss. Där. Hej Kristina. Hallå, hallå. Välkommen. Ja, Luleå tekniska universitet är ju känt av många som Sveriges gruvuniversitet. Och LTU är ju det lärosäte i Sverige som har mest forskargrupper som jobbar med gruvrelaterade frågor idag. Också mest utbildningar som är kopplade till gruvrelaterade frågor. Kan du bara briefa oss lite grann, hur många forskare är det ungefär som verkar inom de här ämnena, och ungefär vilken typ av forskning handlar det om? Ja, det är ju, dels har vi ju kärnämnen, alltså de ämnen som uteslutande arbetar med gruvforskning kan man säga. Och där handlar det ju om kanske ungefär 80 seniora forskare och lika många doktorander. Och sen så finns det då enskilda forskare eller mindre forskargrupper på ytterligare kanske ungefär 30 forskningsämnen på LTU som då helt eller delvis arbetar med gruvrelaterad forskning. Så sammantaget så blir det nog minst 150 seniora forskare som jobbar mot gruv. Är de här koncentrerade till teknikämnena eller finns det även andra typer av forskare på LTU som jobbar mot gruv? Ja, det har blivit väldigt brett. Alltså, senaste 10-15 åren så har vi byggt upp en väldigt bredd inom det här området. Så att inom kärnämnena, där handlar forskningen om hela värdekedjan framförallt. Alltså hur hittar vi ny malm eller nya biprodukter i restavfall? Hur bryter och anrikar och förädlar vi malmen och så vidare? Och hur gör vi allt det här på miljövänligt och säkert och resurseffektivt sätt? Men så utanför kärnämnena, då finns det ju många andra både tekniska och samhälleliga forskningsfrågor som handlar mer om, det kan vara då från underhåll, jämställdhet, markanvändning, alltså lagar och regler och AI. Så det är en jättebred palett. Ja, och vi vet också att LTU är ett universitet som jobbar med väldigt mycket tillämpad forskning, och vi vet att ni har samverkansavtal med några av de stora aktörerna i gruvklustret. Vad är det, och vilka är de, och vad innebär det här? Ja, vi har tecknat så kallade samverkansavtal då med LKAB, Boliden, Epiroc och även med Sverim som ju är ett forskningsinstitutet för gruv-, stål- och metallindustrin. Och vi har ju förstås många samarbeten med företag även utan avtal, men det som
ett samverkansavtal medför är ju ett mer stabilt och långsiktigt samarbete kring både forskning och kompetensutveckling och kompetensförsörjning. Så ett avtal kan man säga, det gör helt enkelt att vi lättare kan bredda och förstärka samarbetet, eftersom då har vi regelbundna möten på ledningsnivå. Och i och med det så har vi större möjlighet att säkerställa relevans på lång sikt och kunna ge förslag på nya samarbetsprojekt som går i linje med både LTUs och partners forskningsstrategi. Så att det finns liksom en framtagen handlingsplan för de här samarbetena som gör att vi vågar blicka lite längre fram och våga satsa. Så det är väl syftet med dem. Långsiktighet är viktigt. Det är det. Ja. Roligt att höra. Och sen, vi vet också att det pågår ganska stora satsningar nu på LTU inom det här området. Kan du berätta lite mer om vad som är på gång och vad som händer på LTU inom gruvområdet? Ja, det är väldigt mycket. Men en satsning som har dragit igång ordentligt det här året, det är ju SAN, alltså ett av LTUs framtidsområden som vi satsar då interna medel på. Och inom SAN då, så tar vi som ett samlat grepp kring de här stora industrierna inom malm, skog och vattenkraft och deras gemensamma utmaningar kopplat till hållbarhetsmålen. Det är själva syftet, att ta fram banbrytande forskning inom de områdena. Och ja, mycket av den forskning som görs inom gruvområdet som vi just nämnde här tidigare, det är ju lika relevant för andra sektorer, alltså till exempel markanvändning, automation, resurseffektivisering och jämställdhet. Där har man ju samma behov av forskning inom skog och vattenkraft. Så att den här satsningen, genom den då så har vi kunnat bjuda in till exempel gästforskare från hela världen nu. Vi har kunnat stötta små spännande projekt som har stora chanser att växla upp och bli större. Och vi startar i slutet av året en forskarskola med 9 doktorander, vars projekt då ska leda som sagt var till banbrytande forskning. Och de individerna som kommer att delta, de kommer då att få en mer holistisk syn, en lite mer nyanserad syn på hållbar naturresursanvändning, vilket vi tror kommer att bli viktigare och viktigare i framtiden. Så det är det som händer inom det här framtidsområdet SAN, som då satsar ganska mycket mot just gruvsektorn. Sen har vi ju det som redan har nämnts förstås, SIMS, Next Gen SIMS, där vi deltar. Vi hade en pressrelease i morse om våran stora vätgassatsning, CESS, som ni gärna får gå in och läsa om på LTUs hemsida. Det är alltså ett Center for Hydrogen Energy Systems Sweden, där vi satsar ungefär 60 miljoner kronor under kommande 6 år, och där fokus är vätgas i industriella processer. Så det är en stor satsning också. Och sen så arbetar vi febrilt med att sätta ihop vårt helt nya internationella utbildningsprogram mot gruvsidan, Sustainable Resource Engineering, som har då sitt första intag nästa höst. Så där sitter vi med kursplanering just nu. Spännande, Kristina. Det händer mycket på LTU. Det ska bli jätteroligt att följa det här framöver. Och jag tackar dig för ditt inhopp och lycka till. Lämnar över till Tack dig, så Maria. Mycket. Tack. Ja, och då ska vi gå vidare i programmet. Och det här som vi ska få höra om nu är ett projekt som ligger mig och Svemin lite extra varmt om hjärtat. Inte minst därför att vi har varit projektägare i Tracemet. Och därför är jag glad att få presentera Erik Lidbom här, som kommer från IVL, som har varit projektledare för det här projektet. Och bara som en kort inflygning från min sida är att jag tror att det här med spårbarhet av metaller och mineral och kunna spåra hållbarhetsparametrar genom värdekedjan är något som vi måste jobba med mer i framtiden och som kommer att bli en självklarhet. Så att det är extra spännande att kunna vara med och driva den här utvecklingen. Varsågod, Erik. Tack så mycket, Maria. Ja, det var en utmärkt introduktion. Tracemet heter ju då projektet som genomfördes i hög hastighet under fjolåret. Vi startade december 2019 och hade vårt slutseminarium i mars i år. Så
huvudsak under förra året. Ett strategiskt projekt finansierat av Swedish Mining Innovation med Svemin som projektägare och även ordförande i styrgruppen. Så Tracemet är alltså både namnet på ett projekt som är avslutat och namnet på det pilotsystem som vi utvecklade under projektet. Och det är framförallt det här systemet för spårbarhet som jag ska kort berätta om. Och det vi lyckades göra under projektet var ju visa att det är möjligt att spåra miljöprestanda från gruva till tillverkare, alltså följa hela värdekedjan. Och när vi pratar om miljöprestanda i Tracemet-sammanhanget så är det klimatavtryck och andel återvunnen metall som vi har tittat på. Och det är två parametrar som både är miljö- och hållbarhetsmässigt relevanta. Och de är också intressanta ur ett utvecklingsperspektiv, så att säga, för de binder ihop de olika länkarna i kedjan på ett intressant vis och erbjuder liksom olika typer av utmaningar när det gäller att komma överens om hur man ska räkna och rapportera de här. Och vi hade ju den stora förmånen att jobba med en grupp företag som täckte in två hela värdekedjor. Vi jobbat alltså både med järnstålkedjan och med kopparkedjan. Och då har vi jobbat tillsammans med LKAB, SSAB, Scania och Volvo i stålkedjan. Boliden och Elektrokoppar och ABB i kopparkedjan. Det har varit stora likheter mellan de här båda kedjorna, så att vi har kunnat genomföra det som ett samlat projekt med en arbetsgrupp, en styrgrupp för båda delarna. Sen har det varit i såklart vissa detaljer på beräkningssidan där det har skilt något mellan kedjorna. Svemins roll har vi kommenterat och därutöver deltog då jag och mina kollegor, en del av mina kollegor från IVL och ett antal experter från RISE i arbetsgruppen som då har stått för mycket av utvecklingsarbetet. Och vi har då strävat efter att bygga ett system, utveckla ett system som ska uppfylla en grundläggande krav på pålitlighet, funktion och att vara distribuerat, det vill säga att det är tänkt att användas direkt av värdekedjeaktörerna. Så att säga. Det ska inte vara ett centraliserat system utan ett distribuerat system. Och grunden för det här är naturligtvis ett fungerande samarbete. Fungerande samarbete i projektgruppen i första hand. Men även på sikt så bygger spårbarhetssystem på samarbete mellan aktörer i värdekedjan. En förmåga och vilja att dela relevant information mellan sig. Utan samarbete blir ingen spårbarhet. Vi har behöver ett administrativt system och med det menar jag reglerna för hur man ska beräkna och rapportera den här miljöprestandan på ett sätt som gör att man kan certifiera miljöavtrycket eller miljöprestandan och att detta kan verifieras av en oberoende tredjepart. Och här har vi då byggt på befintliga standarder i hög utsträckning, kombinerat dem och anpassat utifrån Tracemets behov snarare än att bygga nytt från grunden. Det här behöver ett tekniskt system som transporterar datan, hanterar datan och vi har jobbat med en blockkedjelösning. Och den bidrar ju då till den sista pusselbiten här, nämligen att skapa förtroende. Och det här förtroendet, jag redan nämnt vikten av det förtroendet inom projektgruppen, att faktiskt vara både nyfiken på andras prioriteringar och perspektiv på de här frågorna
men även öppen med sina egna. Men det krävs också ett förtroende för systemet som sådant och på sikt om det här ska ta sig drift så att säga utanför pilotskalan så krävs det ett externt förtroende för systemet. Vi tittar nu som bäst på möjligheten att ta det här vidare i ett fortsättningsprojekt så att med lite tur så får jag möjlighet att återkomma lite längre fram och berätta mer om TraceMet. Är det någon som är nyfiken på lite fler detaljer om vad vi redan har gjort så finns vårt slutwebinarium inspelat på Svemins YouTube-kanal. Tack så mycket Erik. Jättespännande och jag är ju jävig i den här frågan får jag erkänna, men jag hoppas verkligen att vi kommer igång med ett fortsättningsprojekt som jag tror kan bli väldigt, väldigt spännande. Och vi får återkomma med mer frågor vid ett senare tillfälle till dig Erik eftersom vi har lite tajt i programmet här. Men tack så hemskt mycket för att du medverkade. Nästa projekt som vi ska få höra mer om är ett oerhört spännande projekt som ju också väcker stort intresse internationellt. Kritiska material och mineral är någonting som det pratas mycket om och att Europa också saknar tillgång till utvinning av den här typen av mineral i dagsläget. Och därför är det väldigt spännande att få höra mer om det här från Ulrika Håkansson på LKAB. Så välkommen Ulrika! Tack så jättemycket! Jo, jag ska berätta om projektet Remap där jag är projektchef. Jag tillhör affärsområde specialprodukter där jag är affärsutvecklare så att säga, i vanliga fall. Det här har ju blivit en del av LKABs omställningsstrategi och omställningsplan för framtiden där det är en del är att vi ska utvinna kritiska mineral ur våra avfall och givetvis den stora delen är att vi ska producera järnsvamp, alltså vi ska öka vår värdekedja till järnsvamp och koldioxidfrihet. Men det här matchar ju väldigt väl in i hållbarhetstänket generellt så att säga. Det vi ska göra är ju givetvis då återvinna vårt gruvavfall. Det är ju apatiten som finns i vårt fallande material från anrikningsverken. Så det blir ju som en del av den cirkulära ekonomin. Projektet har även växt och vi har ökat ambitionerna en aning och så vi ska även producera egna insatsmedel i en del av den strategin. Det vi ska producera är ju mineralgödsel som kommer från vårt apatit, fosforn i apatiten. Det blir ganska stora volymer. Vi brukar prata om 5 gånger Sveriges behov, men det kanske uppåt 10% av det som tradas inom Europa. Så vi blir ju liksom en stor betydande leverantör av fosfor inom Europa med de här volymerna. Likaväl med sällsynta jordartsmetallerna där vi pratar om ungefär en tredjedel av Europas behov där det inte finns någon råvaruleverantör överhuvudtaget inom Europa idag. Och så blir det ju betydande volymer med gips också. Som vi då ska se till att de blir kommersiellt gångbara för byggindustri och den typen av arbete. Vi ska ju också göra det här med fossilfrihet. Vi kommer också använda vätgastekniken. Vi vill ju göra grön ammoniak. Ammoniak är ju en viktig råvara i det här när man ska göra mineralgödsel. Och brun ammoniak kändes inte som ett alternativ för oss. Utan det är också en del av de här insatsmaterialen som vi ska producera själva. Det här blir ju totalt då en väldigt stor investering. Det är flera miljarder, det är hundratals jobb. Så det är därför vi har börjat kalla det nu också för en industripark. Det som blir då nästa del i värdekedjan så att säga jämfört med det som är apatitkoncentratet. Hur vi tänkt visuellt att se ut om man ska säga. Vi gör givetvis koncentreringen vid gruvan och så att den blir transporterbar. Vi tar det med järnväg ner till industriparken där vi då gör processstegen till färdiga produkter då, som ska ut på primärt då Europamarknaden. Så det är visuellt hur det ska se ut på ett stort övre plan. När det gäller lite mer teknisk så är det ju, vi vill ju använda både den apatit som finns i Kiruna och Malmberget. De har lite olika kemi, så att därför har vi då ägnat väldigt mycket tid åt den så kallade hydroprocessen. Det är ju där vi jobbar med processutveckling och där vi har lagt vår tid i det här projektet kan man ju säga då. Mycket del i alla fall av det, även flotationsdelarna. Men
här har vi lagt vår största energi. Och det är för att vi ska få ut våra produkter, våra produktmål, med både med gipsen, de sällsynta jordartsmetallerna, fluoren som också finns, och sen då primärprodukten fosforsyran, som då sen blir ett mineralgödsel. Och till hela den här då hydroprocessen så behövs det då två stora insatsvaror. Det är svavelsyra och det är ammoniak för att vi ska få vårt mineralgödsel på plats. Och svavelsyran har vi ju lagt till för att det är en väldigt stor kostnadspost för oss. Det är viktigt att vi har kontroll på våra kostnader. Den är ganska volatil på marknaden idag. Och dessutom så blir det excessenergi av den ganska rejält. Så att det kan vi använda i den här industriparken då framöver. När det gäller ammoniaken så är det klimatavtrycket. Det är ju CO2, alltså från brun ammoniak till grön ammoniak är en otrolig skillnad. Grönen är ju helt koldioxidfri, så det är ju skälet till den. Där är det ju inte kostnaden då, utan tvärtom, det kostar ju då mer att producera grön ammoniak än brun. Vi är i en förstudiefas just nu och kommer vara det i resten av det här året. Vi har kommit ganska långt. Vi har gjort färdigt våra pilotförsök när det gäller apatiten. Vi är precis i den delen av hydrodelen av projektet också. Så att det är det. Vi pågår väldigt mycket processarbete just nu. Vi har också då prospekterat så att vi vet att vi har fosforen på plats. Och de sällsynta jordartsmetallerna pågår. Det som är... gör om hur den här tidplanen kommer att se ut är ju våra miljötillstånd. Det blir ju tre stycken. Det blir ju totalprövningen i Kiruna. Det är totalprövningen i Malmberget där de här apatitverken är inkluderade. Så vi är väldigt beroende av den tidsaspekten i hela det här projektet. Plus då den så kallade industriparkens del utav, som också då behöver ett eget tillstånd. Så det hänger mycket på den. Men vi tror att vi kan... var igång och producera mineralgödsel då 26-27, och apatit kan vi nog ha aningen tidigare. Det beror på lite hur investeringsbeslut då och annat ser ut så att säga. Men vi tror att vi kan börja en förprov i mitten på nästa år och då kunna ha ett investeringsbeslut någon gång 2023 med tillräckligt underlag. Om vi får gå givetvis från vår styrgrupp så att säga. Det var vad jag tänkte berätta om Remap idag, men vi har ju också en projekthemsida som ni gärna får titta på med Remap, och där presenterar vi också nyheter och lite, finns en trevlig film att titta på som jag valde att inte visa idag, så att, men där finns det mer. Så tack för mig. Jättespännande Ulrika, stort tack, och det här är ju någonting som är väldigt högt upp på agendan, inte minst på EUs nivå just nu. Vilket intresse märker ni från EU-kommissionen och andra europeiska aktörer? Inte minst tänker jag då på sällsynta jordartsmetaller där Europa inte har någon produktion idag, där det här skulle faktiskt förändra spelplanen helt på det området. Mm. Jo, men vi har fått presentera det här i olika sammanhang och värdekedjan på sällsynta jordartsmetallen är ju lång så att säga, och vi kommer ju med ett koncentrat, så det gäller ju att Europa också har möjlighet att kunna liksom ta det vidare också så att vi inte behöver lämna, så att inte materialet behöver lämna Europa. Så att det är väl det vi ser just nu. Vi har just nu liksom kraft att ta det första klivet i alla fall till ett oxidkoncentrat så att säga. Mm. Det ska bli väldigt spännande att följa det här projektet måste jag säga, och verkligen att man hoppas att vi kan bygga starten på den här värdekedjan och kanske fler delar av värdekedjan här i Sverige också framgent. Så stort tack för att du medverkade idag. Och nu Jenny, ska du presentera lite nyheter från Swedish Mining Innovation, visst är det så? Ja, det stämmer Maria. Ja. Nu blir det lite roliga och goda nyheter från Swedish Mining Innovation. Vi ska se en liten film. Ja, så de goda nyheterna är alltså att vi faktiskt idag öppnar den största utlysningen någonsin sedan vi startade programmet Swedish Mining Innovation.
Vi har tack vare Vinnovas satsning på hållbar industri fått extra medel kommande 3 år, vilket innebär då att vi i år lyser ut betydligt mer pengar än vad vi normalt gör. Så 45 miljoner istället för mellan 20 och 25 har vi att finansiera bra projekt med under det här året. Och det här är ju som vanligt, ni som känner till vårt program, så välkomnar vi ansökningar med projekt som hanterar hela värdekedjan och alla utmaningar som beskrivs i vår nationella FOI-agenda. Vi har i år ett extra fokus på resurseffektivitet och hållbar produktion inom gruv- och metallutvinningsindustrin, men vi söker alltså brett efter projekt. Och det som blir lite skillnad i år är att vi har en möjlighet att finansiera lite större projekt och initiativ än vad vi tidigare gjort. Så att sista ansökningsdag är 11 november och gå gärna in på vår webb och läs mer om utlysningen och börja redan nu tänka på vilka projekt ni vill ha gjorda och som ni möjligen kan söka medel för inom ramen för programmet. Så, då går vi vidare till att summera den här sessionen och avsluta lite grann. Och jag vill börja med att tacka alla talarna igen. Fantastiskt roligt att kunna visa på så många så viktiga och bra projekt. Jag tycker att den här projektkavalkaden visar en bra bild över bredden på projekt som pågår i Sverige nu. Vi har allt från tunga teknikprojekt som också inkluderar faktiskt organisation och lärande och utbildning i framtiden, till mer miljöinriktat, alltså miljöpåverkan av vår bransch, till spårbarhet för att kunna säkerställa långa hållbara värdekedjor och också då utvinning av nya metaller och mineral. Så att, jätteroligt att kunna visa det här och vi hoppas ju att vi ska kunna fortsätta på samma linje och kommande år presentera, när vi har lite mer tid på oss, nu har vi en kort konferens i år, men kommande år kunna presentera ännu mer projekt, för det pågår väldigt mycket ute i vårt kluster just nu. Så med det så vill jag stänga den här sessionen och välkomna er tillbaks 14:00 prick för session 2.
Ja, välkomna tillbaka till session 2 av dagens 3 sessioner. Vi hoppas att ni hann sträcka på benen och kanske till och med få en kopp kaffe under pausen. Den här sessionen ska fokusera på frågan om vi möter samhällets behov genom forskning och innovation och om vi gör det nog snabbt. Vi vet ju alla att metaller och mineral är basen för det hållbara framtida samhället. Vi vet också att vi måste producera både basmetaller och järnmalm för att klara av det här. Och innovationskritiska metaller till exempel som behövs för den gröna omställningen och för grön teknik. Vi vet också att det krävs forskning för att göra det här. Och det krävs både grundforskning och mer tillämpad forskning för att tillgodose det här behovet och kunna göra det här på ett hållbart sätt. Inte minst så behövs det också kunskap och kompetens och människor. Vi ska titta på en liten film för att se hur det ser ut. Vi är mitt inne i en grön omställning. En omställning som kräver metaller och mineral. Därför tar vi i gruvindustrin täten för att hitta vägar dit och ta vårt ansvar. Återvinning räcker inte. En ökad och hållbar utvinning av primärt material är ett måste. Men gör vi det vi ska? Har vi rätt förmågor och gör vi det tillräckligt snabbt? En miljösmart produktion i Sverige innebär en större klimatnytta ur ett globalt perspektiv. Så för att klara klimatmålen vill vi ta fram en ny världsstandard för hållbar gruvbrytning. Enorma summor satsas. Majoriteten kommer från industrin, där industri och marknad driver och politiken behöver hänga med. Omställningen kräver kraftfulla satsningar på utbildning, forskning och innovation och arbetskraft med rätt kompetens. Vad gör vi för att möta morgondagens behov? För att uppnå våra mål finns några utmaningar vi behöver ta oss an. Där de två största är att säkerställa en hållbar försörjning av metaller och mineral. Inte minst de kritiska råvarorna som är nödvändiga för framtidens samhälle och dess avancerade teknik. Och att klara kompetensförsörjningen när vi nu går in i en ny industriell era. Låt oss tillsammans bygga vägen framåt. Omställningen kan inte vänta. Och med det så välkomnar jag dagens första panel. Vi börjar med Birgitta Bergvall-Kåreborn, rektor på LTU. Hej Birgitta. Hejsan. Sen har vi med oss Roger Hane, direktör för marknad och teknik på LKAB. Hej Roger. Hallå. Och så har vi Hanna Schweiz som är director for raw materials på Northvolt. Hej Hanna. Hej. Och så har vi Staffan Sandström, vd på Zinkgruvan. Hej Staffan. Hej hej. Och här i studion med mig så har jag Katarina Nilsson, forskningsdirektör på Svemin. Välkommen. Jag kommer att börja med en väldigt kort fråga till er alla. Och jag vill att ni svarar med ett väldigt kort svar också. Och den inledande korta frågan är så här. För att klara den önskade innovations- och utvecklingstakten, vad är din organisations största utmaning? Vi börjar med dig, Birgitta. Men jag skulle säga att den största utmaningen för oss det är att både säkerställa att vi kan rekrytera de absolut bästa forskarna och lärarna och att vi är attraktiv som utbildningsanordnare så att vi får riktigt bra studenter som söker till våra utbildningar. Men också att vi klarar av att följa med i den innovationstakt som vi behöver göra och förändra och föryngra och förnya oss så att vi hänger med i den utveckling som vi har runt omkring oss. Tack. Roger. Ja, en stor utmaning för LKAB är att implementera ny teknik och utveckling i det existerande produktionssystemet som i dagsläget går för fullt, så att säga. Så hitta luckor för det. Och det är ju ja, det är hårda delar teknikdelar, men det handlar mycket om samordning och kommunikation och människorna som jobbar där, så att säga. Så vi har
Vi har full plätt i LKAB för tillfället och vi räknar med att ha så också. Tack Roger. Hanna? Ja, mitt ord skulle här vara att min uppgift är att säkra hållbara leverantörskedjor, vilket innebär mycket utmaningar för mig idag i att bryta den asiatiska dominansen. Vi behöver väldigt mycket metaller som vi inte kan köpa i Europa idag. Så det skulle jag säga är vår största utmaning. Mm. Staffan, Zinkgruvan. Ja, Zinkgruvan tillhör en del av koncernen Lundin Mining, men vi är organiserade som en operativ enhet. Så att den organisation vi har är ju mest av den för att bryta malm helt enkelt. Så att leda den tekniska utvecklingen eller föra den här verksamheten vidare i nästa steg, det kräver resurser. Så resurser vill jag säga är det stora problemet som vi har i form av människor. Och så det kommer att kräva eller behöva en hel del stöd från både konsulter, leverantörer men även internt i koncernen. Så att jag vill säga teknisk kompetens, resurser. Mm. Och så Maria från Northvolt. Nej, förlåt, från H2 Green Steel. Ja, nej, men givet att vi är en helt ny aktör och ska bygga ett stålverk från det vätgasen kommer in till slutprodukt som är ganska avancerade produkter och galvaniserade till bland annat bilindustrin, så är det ju att hitta den rätta kompetensen på vardera processsteg. Och många av de här processstegen existerar inte i Sverige idag utan kommer behöva global kompetens. Så det gäller ju att attrahera den globala kompetensen till Norrland helt enkelt. Tack Maria. Vi fortsätter. Nu har vi fått en ganska snabb överblick över stora utmaningar från de här aktörerna som befinner sig på lite olika delar av värdekedjan, och vi har även en utbildningsaktör här. Men vi fortsätter lite grann med en fråga till dig, Roger, på LKAB. Vi har ju hört mycket om vad som pågår på LKAB. Vi vet att LKAB är mitt uppe i sina kanske största satsningar någonsin. Och vad behöver ni för att lyckas på ett bra sätt? Den kopplar ju lite till första frågan. Mm. Ja, egentligen i stora hela, vi är många som jobbar på LKAB, men vi behöver bra samarbeten. Dels internt så att säga, mellan alla delar och enheter, men även med externa aktörer från industrin och akademin. Och det här är väl inget nytt för oss. Vi har alltid så att säga, jobbat med externa aktörer från de här delarna. Så att säga. Även samhället har en viktig roll här. Man kan tänka så här. Vi har gjort det här tidigare. Vi har utvecklat storskalig gruvbrytning på stora djup, automation, pelletstillverkning. Pelletsverksutveckling så att säga, under flera decennier. Sen början av 50-talet så började vi med pelletisering, och det är därför vi är där vi är idag. Så att säga. Och det är en naturlig del att vi jobbar med alla så att säga. Och det är det att hitta former för hur ska vi jobba nu och hur bråttom är det. Vi har det här med referensen att vi har hållit på med lite drygt 50 år att utveckla pellets. Hur bråttom är det ställs ju frågan i skallen också. Och hur bråttom är det? Det som styr, det är marknaden, det är världen, utifrån vårat sätt att se det. Europa håller på med en förändring med hela stålindustrin av så att säga, miljöanledningar och effektiviseringar och allt vad det nu rör och sånt. Så det är ju marknaden som talar om att så här måste det bli. Så det finns liksom inget alternativ att vi vill inte vara med, utan vi måste vara med om vi ska vara en aktör i framtiden också. Och där har ju vi så att säga, jobbat med stålindustrin sedan vi började. Mm. Äldsta kunden är lite drygt 100 år gammal, så vi vet ungefär vad kunden vill och hur de ser på läget, oavsett var i världen det är. Mm. Tack Roger. Vi går till dig Staffan från Zinkgruvan. Vi vet att ni satsar ganska hårt på digitalisering nu, och vi vet också att ni slår produktionsrekord på löpande band här. Vad gör ni för att lyckas och vilka behov är i fokus för er framtida utveckling? Ja, det är rätt klassiskt. Det kan ganska klassiskt svar där att för att nå mål så måste vi vara tydliga, de måste vara nåbara, de måste vara kända, de måste vara tydliga. Det har vi försökt jobba med ganska hårt senaste tiden. Så vi har ju haft som en slogan att vi ska ha en säker, hög, stabil produktion. Och det har vi lyckats med, dessutom att
som i en annan gruvverksamhet, att anrikningsverket ska vara flaskhals och att vi ska bygga lager. Tydliga mål så här var det. Och det har gjort att vi har haft bästa året någonsin, både med avseende på olycksfall och med avseende på produktionsnivå. Så vi är jättenöjda. Och nästa steg, och det här bygger, alltså för att lyckas bygga på samverkan med någon ledning, personal, men även våra leverantörer och konsulter och teknikstödhjälp som vi har. Så att fortsättningsvis är det, nu har vi nått en stabil platå, vill jag säga, en plattform, för nu kan vi börja jobba med teknikutveckling. Vi ligger ju lite grann steget efter vad LKAB och Bolin, så att vi surfar väl på deras våg och så utnyttjar vi deras kompetens. Och sen, så vi har ett jättestort behov av stöd från leverantörer, av Mobilaris, Epiroc, Sandvik och de här som har utvecklat tekniker, och det kommer vi att haka på. Så det är väl mitt svar. Så liknande svar egentligen från dig och Roger. Ni pratar mycket om samverkan med andra aktörer, både kanske samhälle men också teknikleverantörer och systemleverantörer. Vi kommer att återkomma till det lite längre fram i den här panelen. Roger, jag går tillbaka till dig innan jag släpper dig här. Ni driver ju som sagt teknikutveckling på många områden nu ganska brett. Vilka vita fält ser du? Alltså vilka framtida behov av kunskap eller innovationer ser ni som inte finns på plats nu? Ja, egentligen den nya tekniken som vi pratar om i den skala som kommer att krävas. Så storskalighet i stora produktionssystem. Tekniker finns i öar här och där och så vidare. Men vad händer när vi ska göra här en riktigt, riktigt stor skala? Det är utmaningen som vi ser. Hur ska det här gå till, så att säga? Det är så enormt stort, så det är svårt att greppa i ett sånt här läge. Men det var det säkert första gången man sa att man skulle bygga ett pelletsverk också på 50-talet. Det kändes konstigt. Men sakta men säkert så blir vi vana med den här bilden och ser de utmaningar som kommer. Men storskaligheten, det är det vi känner just nu. Och sen att så att säga, hålla ut och se det på längre sikt. För det här är stora produktionssystem. Det är från diamantborrningen till färdig produkt och skuld. Vi måste förstå hela de här systemen och hålla ut. Så att säga. Det här är ingenting som kommer att ske fort. Att få med oss alla delar. Tack. Maria Persson Gulda, CTO på H2 Green Steel. Nu vänder jag mig till dig. Nyheten om H2 Green Steel-satsningar slog ju ner som någon form av positiv bomb här i Sverige, och så inte bara i samhället med fossilfritt stål. Men vad ser du för utmaningar som kan bli showstoppers för era ambitioner och era extrema tidplan? Nej, men visst är vår tidsplan ambitiös, men det är också en tidsplan som vi anser är realistisk. Men den är endast realistisk ifall vi faktiskt står för det som i grund och botten är liksom bolagets grund, vilket är samarbeten. Och en rad, det är klart att vi har en rad utmaningar längs med vägen. Vi är just inne i en tillståndsprocess där vi gör allt vi kan just nu för att underlaget ska bli så bra som möjligt. Men också att vi har dialoger och samarbete med de olika myndigheterna, med Boden kommun och Boden, personerna som bor i Boden, och samlat in information och försöker bearbeta det in i materialet. Det är ju en del som måste klaffa i tidsplanen. Självklart så är det väldigt mycket kraft som behövs så komma på plats. Inte bara för första steget av vår tillverkning, utan också andra steget. Vi ska ju producera 2,5 miljoner ton första fasen och dubbla det sen till 5 miljoner ton stål andra fasen. Och sen är det ju då kompetensförsörjningen som jag var inne lite på i början. Tack. Så ni är ju som sagt en tydlig del av lösningen för minskad klimatpåverkan och ett hållbart samhälle. Men de här resurserna som ni behöver, vi hör om alla stora industrisatsningar i norr nu. Och hur ska vi säkerställa det här? Och finns de resurser ni behöver ens i Sverige? Vad är din bild av det? Nej, men det tror jag faktiskt inte att de gör. Jag tror att vi måste gå globalt för viss kompetens. Men jag tror också att det finns väldigt mycket kompetens i Sverige som vi ska kunna anställa 2024 när vi sätter igång med vår produktion. Och det är ju ett gediget arbete som vi måste göra nu de nästkommande åren. Men jag ser också utmaningen som en enorm möjlighet. Jag tycker det är jättekul att vara kvinna på ett stålverk. Och jag tycker det är väldigt roligt att rita om organisationen från början och verkligen satsa
satsa på att vi kanske skulle kunna uppnå 50-50. Och då skulle vi nog vara det enda stålverket i världen som faktiskt löser det. Och riktar man sig till större målgrupper så tror jag faktiskt att det blir en större pool av kompetens som vi också kan attrahera. Men vi har mycket att jobba på. Och jag tror också där, även där på samarbeten, det är ju samma för Roger på LKAB, det är samma för Northvolt, Hanna och det är en rad olika aktörer uppe i Norrland. Jag tror att vi tillsammans behöver göra det väldigt attraktivt för folk att flytta upp. Vi vet också att ni har inlett, ni har dialog med de andra aktörerna om det här med kompetensförsörjning. Och jag vänder mig till dig, Birgitta, på LTU. LTU är ju en nyckel i det här med kompetensförsörjning, eller en av nycklarna ska jag säga. Som är, LTU är ett universitet som utbildar många av kärnämnena som är kopplade till den här basindustrin vi pratar om. Och också det största, eller det enda universitetet som finns uppe i norr där många av de här människorna nu behövs. Vad gör LTU för att rusta sig för att möta de här behoven? Men jag tror precis som många var inne på så är det ju det att vi måste ha hög kvalitet vetenskapligt akademiskt i både utbildning och forskning. Och vi måste vara relevant. Och den kombinationen den uppnår vi genom att vi har otroligt starka samarbeten med externa aktörer. Som exempelvis de här basindustrierna. Och någonstans så ligger attraktionskraften många gånger, den ligger i forskning. Så det betyder att vi måste hela tiden fundera på vad är de nya kommande forskningsområdena där vi måste ligga i framkant, där vi måste kunna synas och visa att vi är starkast i alla fall i en europeisk perspektiv och gärna på en global marknad inom akademin. Och det gör ju vi då till exempel genom att vi precis har tagit fram två nya framtidsområden för både utbildning och forskning. Kreatörnet är där vi tittar på hur digitalisering hjälper oss att förstå det cirkulära användandet av olika material för att kunna ha då en koldioxid- och resursneutralt samhälle. Men också då Sustainable Natural Resources som tar fasta på de här tillgångarna med malm, skog, vatten som är helt centrala för att vi ska kunna ha samhällsomvandlingen och den gröna omvandlingen av industrin. Men också titta på hur hanterar vi alla konflikter som ligger i linje med ofta våra naturresurser. Hur löser vi ut dem och på ett bra sätt så att vi får en konstruktiv dialog där vi kan flytta oss framåt istället för att vi låser fast oss i positioner. Och när vi då har den forsknings, på något vis, de två nya framtidsområdena som stärker våra redan starka områden som vi har jobbat länge med. Ja, då börjar vi titta på vilka utbildningar måste vi då också ha för att säkerställa den långsiktiga kompetensen inom de här områdena. Och det gör vi också i nära samarbete med industrin. Så att vi håller på att ta fram en helt ny ingenjörsutbildning tillsammans med LKAB. Vi har tagit fram kortutbildningar för utländska ingenjörer med Northvolt. Vi tittar på hur vi kan jobba tillsammans med H2 Green Steel för att ta fram olika utbildningspaket för deras medarbetare så att man enkelt kan kompetensutveckla sig beroende på vilken bakgrund man har. Så vi tror verkligen att det finns bara ett sätt att hantera den här jätteroliga utmaningen, men det är att vi går tillsammans och ser hur vi kan jobba tillsammans och lösa ut de här lite kanske större utmaningarna på ett bra sätt. Tack Birgitta. Hanna på Northvolt, nu vänder jag mig till dig. Alltså, ni har ju lyckats med att på rekordtid samla kapital och få tillstånd på plats och nu så ska ni producera världens grönaste batterier. Och frågan om kompetens och kunskap, finns rätt kompetens för det här i Sverige? Vi vet att batteriåtervinning till exempel, det är inget vi har sysslat med i stor utsträckning i Sverige. Och hur gör ni för att säkerställa kunskapen och kompetensen? Söker ni er till andra länder för samverkan eller hur gör ni? Vi jobbar på olika sätt. Idag är vi 1500 anställda. Nästa år ska vi rekrytera 2000, vilket betyder att vi ska bli 3500. Det finns absolut inte alla kompetenser i Sverige. Vi är flest svenskar i bolaget, men vi är 80 olika nationaliteter totalt. Och vi ser definitivt vissa luckor där vi inte kan söka kompetensen. Och det är för att batteriindustrin inte har funnits i Sverige tidigare. Ett exempel på det här är ju förstås till exempel
cellkemister eller cellingenjörer, där vi har 90% av alla i den kategorin kommer från Japan och Sydkorea. Så det finns absolut exempel på där vi inte kan söka inom Sverige. Och sen som vi var inne på tidigare här också, så jobbar vi också med universitet för att skapa utbildningar. Vi har haft även kortare utbildningar, halvårsutbildningar och 1,5-årsutbildningar i Skellefteå också, där vi redan nu har börjat rekrytera de första studenterna från den utbildningen, som idag har fått jobb i Norsholt och är i Västerås i vår pilotanläggning, och så ska de börja i Skellefteå då, efter sommaren. Så det, vi jobbar liksom på flera fronter, men absolut att allting inte finns i Sverige. Och ni är ju någon form av föregångare inom design för recycling. Men hur ser ni på sourcingen av råmaterial, och ser ni någon potential överhuvudtaget för inhemsk råvarumaterialförsörjning till era litiumjonbatterier? Vår recycling, vi har väldigt höga ambitionsnivåer där. 50% av vårt råmaterial ska komma från återvunna batterier 2030. Mm. Men det är absolut så att det finns inte idag, det finns inte batterier att återvinna idag heller i den utsträckningen. Så vi har ju under de här 4 åren som vi har funnits jobbat mycket med att få hållbara leverantörskedjor, men de då är globala. Och det gör vi genom att titta på alla 16 impact categories, kan ni säga på svenska, i en livscykelanalys, för att titta både på miljöaspekter och sociala aspekter. Det vi ser, liksom, vissa metaller ser jag att vi har väldigt stor potential att få mer lokala, kanske inte alltid svenska, men i alla fall nordiska och europeiska. Så vissa metallerna tror jag kommer att gå bättre att få mer lokalt, men vissa kommer att vara betydligt svårare. Katarina, nu vänder jag mig till dig. Svemin representerar ju inte bara de här stora drakarna som vi ser här idag, utan även många mindre aktörer som möter liknande utmaningar från de här större. Och hur beroende är de här mindre aktörerna av ett fungerande innovationsekosystem och tillgång till resultat från både grundforskning och mer tillämpad forskning? Helt beroende, skulle jag säga. Och program som exempelvis Swedish Mining Innovation har ju varit väldigt värdefulla för de här bolagen, just för att de kan ha samarbeten då med större bolag och ta nytta av just de stora bolagen. Men vi har ju också mindre prospekteringsföretag som medlemmar i Svemin. Och för dem är ju kunskapsuppbyggnad och om svensk geologi och svensk berggrund central, och även malmbildningsprocesser. Och här ser vi att vi har stora luckor i Sverige idag. Det finns inte forskningsfinansiering att få. Det vi har, det är ju SGUs stöd till geovetenskaplig forskning. Och det är ju bara 6 miljoner svenska kronor per år. Och det här räcker ju inte alls. Att vi stort sett saknar forskningsmöjligheter när det gäller svensk regional geologi betyder ju att vi också saknar forskarutbildning här. Och har vi inte forskarutbildning så har vi inte heller kompetensförsörjning för våra bolag. Det jag också ser som ett väldigt stort problem, det är ju att utbildar vi inte kompetens, forskarutbildad personal inom geovetenskap, så saknas det också hos våra tillståndsmyndigheter. Alltså det är inte bara bolagen som saknar den här kompetensen. Och det här kan ju i längden bli väldigt problematiskt när de tillståndsmyndigheter som ska ta emot väldigt komplexa geologiska frågeställningar i olika underlag inte kan hantera dem på rätt sätt. Det här ser jag som ett jättestort problem. Ja, tack Katarina. Det här kopplar lite grann till det Ulrika Håkansson berättade om också, med LKABs utmaningar, att kanske hastigheten på deras projekt beror också på hastigheten på tillståndsprocessen. Så vi ser ju att vi har potentiell risk att innovationshastigheten blir långsammare på grund av att vi har lite segdragna tillståndsprocesser. Det här är något vi kanske ska gräva vidare i någon annan gång, men det är väldigt viktigt att lyfta de här frågorna. Jag tänkte att innan jag fortsätter med mitt frågebatteri tänkte jag vända mig till min sidekick Emma Härdmark från Svemin här. Se om vi har några frågor från publiken. Det är det ganska skralt med, tyvärr. Så här kommer först en uppmaning till er som tittar
att det finns ju en chatt till sidan, vid sidan av den här rutan där vi finns. Så skriv gärna där och ställ frågor och kommentera, så ska vi försöka ta upp dem under sändningens gång. Men däremot har jag en fråga med tanke på det som min kollega Katarina sa alldeles nyss, där att det saknas kompetens och att det måste utbildas fler forsknings... med större, fler forsknings, fler på forskningsutbildning, så att man liksom inte får luckor sen i längre fram. Så jag undrar bara, har vi någon kommentar från LTUs rektor på det utmaningen som Katarina tog upp? Mm. Nej, men jag håller ju verkligen med. Det här är ju jätteviktigt, och precis som ni säger så är det ju, det blir en trappa. Vi måste först få in personer på våra civilingenjörsutbildningar, så sen måste vi visa att det är attraktivt att disputera och att sen fortsätta både inom industrin men även inom akademin med en forskarkarriär. Och här tror jag att vi har en utmaning, både vi och industrin, i att jag tror att ganska många personer har en gammeldags syn av basindustrierna. Och har man en gammeldags syn så känns de inte lika attraktiva. Och tänker man inte att ja, men det här är vad jag vill jobba med, då söker man inte de utbildningarna heller. Så här är det igen att ett jätteviktigt arbete för oss tillsammans att visa, vad är det att jobba i en basindustri idag? Vad kommer att vara i framtiden? Men kanske än viktigare att verkligen få unga människor att förstå att det är här vi kommer att rädda världen. Det är de här industrierna som verkligen står för de stora möjligheterna att vi ska klara hållbarhetsmålen. Och vill man vara med i det, tycker man att det är viktiga frågor, känner man att det är det som jag brinner för. Jag vill verkligen känna att jag kan titta tillbaka och tänka att jag har gjort min del i att säkerställa att vi når de här klimatmålen. Ja, men då ska de komma till de här, både till de utbildningar, ingenjörsutbildningar som kopplar till de här industrierna, men också söka sig till de här industrierna och tänka att det är här man gör sin karriär. Jätteintressant. Jag tror personligen också att det hänger mycket på samarbete mellan näringslivet och universitetet i det här fallet. Men jag tänkte, universitetens roll, hur gör man det där i praktiken? Allt det där du pratar om nu, att man måste visa att här visar man på att här finns det framtiden, här kan vi göra konkreta lösningar för att nå våra klimatmål och så vidare. Vad ska ni göra? Allt det där, det finns ju redan en massa sådana utbildningar bland annat hos er. Hur lockar ni in? Liksom, hur håller ni både lockade in och sen håller ni framförallt i det här sammanhanget, håller kvar rätt personer på, inom er liksom gebit? Ja, men det vi gör är att vi börjar nu att jobba mycket tydligare när vi marknadsför utbildningar, att ta fram de här på något vis, vilka olika hållbarhetsmål kopplar olika utbildningar till. Det är en sak som vi håller på att jobba fram för att se att det kan tydliggöra beroende på vilka intressen man har. Sen så är vi också mycket, vi jobbar ju väldigt mycket tidigare och nu jobbar vi än mer intensivt med att industrin är en del i våra utbildningar. Och genom dem så kan de också berätta om hur de ser, hur de här industrierna jobbar, hur de förnyar sig. Så att man i utbildningen också förstår förstår de här industrin, får jobba med utmaningar som finns under utbildningstiden. Vi har ju också tagit fram ett koncept som heter T25. Med just syfte att öka antalet medborgare. Vi började med att säga 25 000 på 5 år till norra Sverige. Nu är det många som säger nej, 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 vi måste öka på det. Så 100 000 personer ska vi säkerställa att vi får till norra Sverige över en 5-årsperiod. Och då är ju våran del naturligtvis, som du säger, det är ju först att vi attraherar bra studenter till våra utbildningar. Men det är också att de stannar i regionen. För det är ganska liten extra andel av de som kommer från resten av landet som stannar kvar i Norrbotten och Västerbotten. Och det måste vi göra. Och då har vi tagit fram det här då T25 för att tillsammans med industrierna kunna säkerställa exjobb, sommarjobb, olika sådana här som vi kallar det skarpa case som man får jobba med på olika utbildningar och kurser. Att man får mentorskap, att man kan ha internships eller timanställning under sin utbildning. Alla de här sakerna som gör att man både förstår industrin, man får en kontakt med olika företag och företagen tänker det här är en bra student, den här studenten vill vi gärna ska stanna. Så redan under studietiden så blir det tydligt, men vi vill att du jobbar hos oss. Och man börjar förbereda för det så att studenten på något vis vid examen redan känner, men jag vet vart jag ska jobba. Så jag tror att det finns många saker vi gör, men vi måste göra ännu mer.
Bra, tack. Jag håller ett öga på chatten och kommer tillbaka när det dyker upp frågor. Tack. Ja, tack Emma. Håll gärna ett öga på chatten. Jag tänkte spinna vidare på det här med kompetens och personer och hur vi lockar folk till vårt kluster och till våra utmaningsområden. Och den uppmärksamma såg i den här lilla korta filmen vi visade att vi har ungefär 35% lediga platser på de utbildningar vi har i Sverige som är det vi kallar kärnutbildningar, alltså de som är extremt relevanta då för vår bransch. Vi räknar då inte in den stora bilden med maskiningenjörer och teknisk fysik och så, utan de som är lite kopplade till våra kärnämnen. Där har vi ungefär 35% lediga platser. Så det finns alltså utbildningar tillgängliga på LTU och på de flesta andra lärosätena. Någon form av utbildning som riktar sig mot vår bransch. Men de fylls inte. Och det här kan man ju inte se som ett isolerat problem för lärosätena, utan det här är ju ett branschproblem. Alltså hur gör vi som bransch oss så attraktiva så att vi fyller de här platserna till att börja med? Jag tänkte faktiskt rikta frågan till LKAB, Roger. Hur kan ni bidra till det här på ett bra sätt? Birgitta har ju nämnt satsningen ni gör tillsammans T25. Mm. Men vad finns det annat man kan göra som en stor industriaktör för att göra hela branschen mer attraktiv för de här ungdomarna? Det här är ju grymt komplex fråga som vi jobbar med ständigt, så att säga, tillsammans med våra HR och ja, andra aktörer och försöker hitta någonting. Men om man tänker sig själv, vad ska man få en ung människa att flytta upp till Kiruna? Mm. Det är liksom en sån där, varför ska man flytta dit? Och det är ju en sak om man är ung och ensam. Men om man har familj, och vad ska man göra? Så det är ju verkligen ett cooperation med samhället. Och varför man ska göra det. Men det vi har upplevt på LKAB i alla fall, att attraktiviteten har ju ökat ganska kraftigt i och med att vi har funnits med i rampljuset nu. Vad som pågår här uppe i norr och vad som händer. Så något slags trendbrott, om jag jämför med när jag åkte norrut från Luleå en gång i tiden, så är det annat nu. Det känns som att det finns en högre attraktivitet i alla fall att bo uppe i norr. Mm. For sure. Ja, och ni har ju funnits i Luleå länge. Vi har aktörer som vi har med oss i panelen idag som håller på att etablera sig i norra Sverige nu. Northvolt har hunnit en bit, vi har H2 Green Steel som gör det nu. Och det finns ju någon form av stor, kan man säga, window of opportunity här, att vi norra Sveriges och basindustrin tillsammans har en liksom tydligare bild av att vara en del av en lösning för ett hållbart samhälle. Hur profiterar vi på det här och hur ser vi till att det här kanske blir det som lockar de här duktiga ungdomarna till vår bransch? Vad säger Maria om det? Nej, men jag brukar ofta dela upp hållbarhet. Jag tror att hållbarhet för de unga människorna är ett väldigt, väldigt starkt ord och ett ord som man vill engagera sig i, för man vill hjälpa till att förändra världen. Och hållbarhet för mig består av många olika delar. Vi har miljöaspekten av hållbarhet som för oss då är elektrifiering av vardera processsteg, men också det cirkulära tänket, att vi tar hand om alla våra biprodukter och att vi tar hand om till exempel skrotet som kommer från kunden och drar det tillbaka in i våran process. Så det är liksom miljötänket. Men sedan så finns den ekonomiska hållbarheten. Och där ser vi att artificiell intelligens och digitalisering kommer göra att vi är kostnadseffektiva, inte bara idag, men också 10, 20, 30 år ifrån nu. Och sen har vi då den sociala hållbarheten som jag var inne lite på innan, att man bygger organisationer som är jämställda, 50-50 och mångfald. Lyckas vi att liksom göra de här olika delarna, då lyckas ju vi, tror jag, också vara ett extremt attraktivt bolag att vilja vara med på den resan och vilja söka sig till oss. Och jag tror ju, man behöver inte vara en ny aktör. För jag tror, precis som Roger är inne på, hela den resan som LKAB har kommunicerat är också otroligt attraktiv för unga människor. Så jag ser hopp. Men vi måste ta vara på tillfället nu. Mm. Alla ni som är här i panelen idag har ju faktiskt förmånen att få vara mitt i någonting historiskt. Det händer ju något nu som inte har hänt sedan industrialiseringen. Det är ett skifte som pågår och det är någonting väldigt stort och som har faktiskt avtryck liksom globalt på det som händer här. Och
Vi har pratat, alla er har nämnt samverkan som en möjliggörare för att dels då klara av de innovationsbehov vi har, men kanske även kompetensförsörjning. Jag tänkte vända mig till dig, Staffan. Alltså, hur viktigt är det här klustret som vi har i Sverige och som faktiskt också sträcker sig ut över andra länder? Men hur viktigt är det för det och samverkan för den höga innovationstakten som vi faktiskt behöver? Nej, men det är ju otroligt viktigt med våra teknikleverantörer och även kluster mellan gruvbolagen. Jag vill säga ett samarbete som vi har i Norden, men framförallt i Sverige då, mellan leverantörer, olika gruvbolag, akademin, den existerar ju nästan inte någon annanstans. Så där vet jag att man är välda avundsjuk på internationellt och fundera hur fungerar det här? Kan du lita på en leverantör? Lura dem inte och så vidare. Så att jobba tillsammans tror jag är otroligt viktigt. Och speciellt för vi i Zinkgruvan som är en operativ, väldigt lean organisation. Det är ett krav egentligen att vi litar på våra leverantörer. Vi litar på de teknikkonsulter vi har. Så att det är extremt viktigt. Jag säger att utan... Jag tror att hela den här teknikundret och den här välfärden vi har i Sverige, det bygger på samverkan med de olika aktörerna. Så att, helt avgörande att påstå. Om vi översätter det här till den här diskussionen vi nyss har haft om kompetensförsörjningar och även utbildningar. Vi fyller inte utbildningsplatser, vi kanske inte ens har alla utbildningsprogram vi behöver. Hur viktigt är samverkan internationellt? Jag vänder mig till dig nu, Birgitta, när vi pratar om att locka till oss studenter och kanske också samverka med relevanta forskargrupper och kanske med andra akademiska institutioner som tillhandahåller utbildningar som vi inte har. Hur ser du på det? Men jag tycker det är jätteviktigt, och jag tänker det att precis som Maria var inne på, det är både att ändra bilden av branschen, men det är också att hjälpa våra unga människor att inte tänka så snävt genus, för vi är väldigt traditionella. Unga människor i Sverige väljer otroligt mycket könsbaserat utifrån ganska traditionella gamla värderingar. Och basindustrin är då väldigt manlig. Men jag tror också precis som du säger, och det är något som vi har diskuterat hos oss. Och jag skulle jättegärna vilja se att vi vid Luleå Tekniska Universitet samarbetade med ett antal lärosäten och gav utbildningar tillsammans. Där våra då studenter, där man kan ge olika kurser, det är en gemensam utbildning. Det enklaste är naturligtvis om den går på distans, så att man inte tänker att vi alltid, ska vi samarbeta över länderna, så har vi haft en bild över, då ska studenterna flytta mellan från olika kurser. Och det kan vara jättebra ibland, men jag tror inte att det är en modell som fungerar i alla lägen. Utan jag tänker att nu med digital teknologi så ser vi att det verkligen fungerar bra med nätbaserad undervisning. Så att jag tror att vi ska kunna stärka våra varumärken, bli ännu, få ännu högre kvalitet om vi gick samman några lärosäten och gav olika utbildningar. Och det ska också göra att studenterna får se olika länders sätt att arbeta med de här branscherna, de här industrierna. Och vi ska skapa... Ja, vi ska skapa de här klustren. Sen så tror jag också att vi behöver, tittar vi i Sverige generellt, och det gäller även vårat lärosäte, har vi väldigt få ingenjörsutbildningar som går på engelska. Och det gör ju att det är svårt att ha en internationell rekrytering på högskola eller civilingenjörsutbildning. Då måste man gå en masterutbildning. Och det är ju någonting som vi gör nu med den här utbildningen tillsammans med LKAB som vi tar fram. Det kommer att vara en utbildning som går på engelska, med därför ett tydligt internationellt och nationellt rekrytering av våra studenter. Så jag tror att det är också någonting vi måste tänka om. Och vi vet att vi måste få fler människor till Sverige, men då måste vi rekrytera dem både till våra utbildningar och till olika jobb. Så jag ser, precis som många var inne på, det finns jättemycket som vi kan göra. Och jag tycker också att alla de här exempel som vi har varit inne på visar ju att när vi är ensam så går det inte så bra. Men när vi jobbar tillsammans så lyckas vi väldigt, väldigt bra med de satsningar, investeringar och projekt som vi har. Tack, Birgitta. Nu har vi ganska kort tid kvar. Jag tänker, vi har en slutfråga som jag också vill rikta till alla
i panelen och jag vill ha ett superkort svar. Det är ju så att i nästa panel så samlas några av beslutsfattarna som äger de här viktiga frågorna som är kopplade till det vi har diskuterat idag. Kompetensförsörjning, innovation och forskning. Så jag vill be var och en om ett riktigt kort och kärnfullt medskick till dem. Och jag börjar med dig, Katarina. Ja, tack. Jag tror att vi måste titta på hela forsknings- och innovationssystemet och titta på vad har vi, de här gaperna för att täppa till dem. För får vi inte hela innovationssystemet att fungera, då tappar vi fart. Mm. Tack. Vi går till dig, Hanna. Jag skulle också vilja säga någonting om hastighet. Alltså batteriindustrin växer med 30% per år. Det innebär att om svensk industri vill hinna med att också liksom bli våra leverantörer etc. så får saker inte ta för lång tid. Utan det måste liksom, vissa processer måste verkligen speedas upp. Tack. Då tar vi Maria. Ja, men i och med att vi i industrin tror jag kommer vara absolut världsledande på en del av de hållbara processerna och digitaliseringen, så är det ju också väldigt viktigt att universiteten är det. Så att jag skulle vilja skicka med att verkligen satsa på universiteten så att vi får till de resurser och pengar som behövs dit. Tack. Staffan. Eftersom jag har varit med ett tag och vet att vilka små medel som fanns för grundforskning och forskning inom vår bransch för 20-30 år sedan, så det har ju blivit hänt jättemycket senaste åren. Jag hoppas verkligen att stöden till grundforskning, stöden till forskning inom vårt gruvverksamhetsområde ökas till och med. Inte bara fortsätter, till och med att vi ökar det hela. Och det är ju också i den form som vi har jobbat idag med Vinnova som medför eller kräver samverkan mellan industri, forskare och akademi och så vidare. Eller gruvbolag. Så den typen av forskningsstrategi får man heller inte lägga ner. Så jag tycker att fort mer pengar till sådana satsningar. Tack. Roger? Ja, det är stödet till grundforskningen måste ju finnas, men också inkluderas i hela stora systemet, tillämpning, hela vägen fram, så att säga. Och då är det samarbete som gäller med också industrin och oss. Vi måste öppna de dörrarna, som man säger, hela vägen. Precis som från gruva till färdig produkt. Tack. Och så Birgitta avslutningsvis. Eftersom många har tagit fram forskning så tänker jag, då säger jag istället att jag ska uppmana våra politiker, ta vara på den här helt unika möjligheten att visa hur man gör en samhällsmodell som klarar av att snabbt, flexibelt och på ett bra sätt göra det mesta man kan av stora investeringar, nya etableringar. Så att inte Sverige tappar det här, utan verkligen till det här är en möjlighet som inte kommer tillbaka i närtid. Gör allt som bara går för att vi gör det bästa av de möjligheter som vi har just nu. Tack, då avslutar vi med de orden och jag vill tacka våran superpanel. Vi är väldigt tacksamma att ni tog er tid att vara med och det var jätteroligt att ha er här. Så tack så jättemycket. Okay. Vi går vidare igen med lite roliga nyheter från Swedish Mining Innovation. Och ni som var med oss i första sessionen har kanske redan sett det här. Men vi ska titta på en liten film. Ja, väldigt rolig nyhet. Alltså idag öppnar vi den största utlysningen någonsin sedan Swedish Mining Innovation-programmet startade. Och ni som vill veta mer om det här, gå in och läs på vår hemsida. Nu så går vi vidare till nästa programpunkt. Och jag lämnar över en liten film igen. Här handlar det om prisutdelningen för Stiftelsen Bergforsk.
Hej, mitt namn är Staffan Sandström och jag är vd på Zinkgruvan och styrelseordförande för stiftelsen Bergfors. Det är alltså Zinkgruvan, den vackra bilden ni ser i bakgrunden. Bergfors delar ut stipendier för vetenskaplig forskning och utveckling inom gruvbranschens teknikområde. Det är såklart tråkigt att det inte kan ses och dela ut stipendierna live, men vi hoppas på att denna film kan förmedla det fantastiska forskningsresultat som vi har valt att premiera i år. Årets stipendiater har alla genomfört forskningsarbeten som har stor betydelse för gruvbranschen och som kretsar kring digitalisering, miljöhänsyn, optimering av processerna genom hela värdekedjan. Jag vill säga ett stort grattis till 2021 års Bergfors-stipendiater. Filip Simon för bästa examensarbete, Parisa Semsari för bästa licentiatuppsats och Pratana Istiadi Guntoro för bästa doktorsavhandling. Jag ska låta Filip, Parisa och Pratama presentera sig själva och sina arbeten. Återigen ett stort grattis till alla stipendiater. Hej, mitt namn är Filip Simon och jag har avslutat min utbildning i naturresursteknik uppe i Luleå Tekniska Universitet. Och jag har gjort mitt examensarbete i maskininlärning applicerad på geologiska karteringar, det vill säga bergartsbedömningar. När vi geologer försöker hitta en ny fyndighet så tar vi borrkärneprover från underjorden. Och dessa använder vi för att titta på vad det är för bergarter för att kunna hitta en mineralisering. Detta görs oftast av en geolog, vilket då kan vara ganska subjektivt eftersom man har sina egna erfarenheter. Men det som vi har kommit på är att man kan istället lära en dator att känna igen bergarter genom artificiell intelligens så att man kan automatisera den här processen av bergartsklassificering. Jag tror att absolut AI och maskininlärning kommer att spela en allt större roll i våra framtida arbeten. Jag tror att geologens jobb kommer att gå ifrån att vara informationssamlande till att vara informationstolkande och faktiskt bygga modeller. Jag säger så här, det kommer att dröja ganska lång tid innan vi ser Terminator som är ute och gör karteringar åt oss. Det som förmodligen, eller jag gissar, kommer hända, det är att geologens arbete kommer att förändras. Och det är viktigt att vi lär oss att hantera de här nya verktygen som kommer nu. Men förlängningen av det här arbetet har ju blivit att vi har insett att det här börjar bli ett verktyg som vi kan faktiskt använda. Och det är faktiskt värt att forska på. I nuläget är ju inte 60-70% en bra nog classification accuracy. Men genom forskningen kan vi nog förbättra det och få upp det till något högre classification accuracies. Hello everyone, and thank you very much for the stipend and for giving me this opportunity to present my licentiate thesis. First, I would like to introduce my research area, which is comminution, and comminution is the first step of mineral processing plant in order to liberate valuable minerals from the non-valuable ones. So it is said that there are two factors which is affecting minerals liberation, including the first one is loading mechanism and the second one is ore texture. And in this study, I have used loading mechanisms to see how they are affecting macro cracks, propagations and initiations, and finally getting the cracks to see how they are affecting minerals liberation. And then I also looked to ore textural features with the concept of ore geological formations and also ore textural features in a quantitative way to see how they are affecting mineral liberation. And by combining all of these factors, I have developed a multidisciplinary method based on microcrack deformation and crack characterization and quantification. Mineral liberation is really important stage of comminution process, and in mineral liberation we are actually trying to liberate valuable minerals from the non-valuable ones. But and if we don't actually liberate them perfectly, then we may lose some of the materials, valuable managed materials in the tailing, or for example we may have
some of the non-valuable ones, the gang ones in the concentration. And in this case, we can lose our, quality of the concentration. Thank you all for listening to my presentation and for my funding and LKAB for the sampling. Thank you. Hej, jag heter Pratama Istiadi Guntoro. Jag har avlagt min avhandling inom, det handlar om att utforska potentiellt appliceringsområde av röntgenberäknad tomografi för att få 3D-analys av malmen. Analysutrustningarna för att analysera malmen och stenar, det alltid baseras på tvådimensionell utrustning, det vill säga mikroskop. Medan själva objektet som vi ska analysera, det är ju tredimensionellt. Med bakgrund av detta så försöker vi att lära oss från den medicinska branschen där de har den här röntgenberäknad tomografi för att analysera hjärnan och benen av patientet utan att förstöra patientet. Så den här icke-destruktiva metod och dessutom kan få en 3D-bild av objektet, det ska vi lära oss och implementera den här analysmetoden för i malmanalys. Just nu till exempel, det finns ju flera företag som håller på med den här, att man kan få en borrkärnor till exempel från underjord och stoppa in den i den utrustningen, få en 3D-bild och analys, och då kan man bestämma, är det lönsamt att bryta den här delen av gruvan? Eller är det inte lönsamt? Så nu tror jag att det den här avhandlingen har ju sitt appliceringsområde under prospekteringsperioden, om man säger så. Så att man kan få en bra data för att hjälpa när man ska avgöra är det lönsamt eller inte, är det miljövänligt, kan vi processera den här malmen och så vidare. Ja, tack till Stiftelsen Bergforsk och stort grattis till de tre stipendiaterna. Det är fantastiskt roligt att se vilken hög nivå det är på de här arbeten, och det borde vara väldigt gott inför framtiden. Med det här så avslutar vi session 2 av dagens 3 sessioner, och vi återsamlas här igen 3. Tar en kort paus.
Hej och välkomna tillbaka till den tredje och avslutande sessionen av årets upplaga av Swedish Research Innovation Day. Och temat för den här sessionen är forskningspolitik för en hållbar framtid. Hur stärker vi det svenska gruvklustrets globala bidrag till den hållbara utvecklingen och till en stark svensk ekonomi? Och vi ska inleda det här passet med att återigen titta på en av de här små kortfilmerna som vi har presenterat. Så varsågoda och lägg på filmen. Vi är mitt inne i en grön omställning. En omställning som kräver metaller och mineral. Därför tar vi i gruvindustrin täten för att hitta vägar dit och ta vårt ansvar. Återvinning räcker inte. En ökad och hållbar utvinning av primärt material är ett måste. Men gör vi det vi ska? Har vi rätt förmågor och gör vi det tillräckligt snabbt? En miljösmart produktion i Sverige innebär en större klimatnytta ur ett globalt perspektiv. Så för att klara klimatmålen vill vi ta fram en ny världsstandard för hållbar gruvbrytning. Enorma summor satsas. Majoriteten kommer från industrin, där industri och marknad driver. Och politiken behöver hänga med. Omställningen kräver kraftfulla satsningar på utbildning, forskning och innovation och arbetskraft med rätt kompetens. Vad gör vi för att möta morgondagens behov? För att uppnå våra mål finns några utmaningar vi behöver ta oss an. Där de två största är att säkerställa en hållbar försörjning av metaller och mineral. Inte minst de kritiska råvarorna som är nödvändiga för framtidens samhälle och dess avancerade teknik. Och att klara kompetensförsörjningen när vi nu går in i en ny industriell era. Låt oss tillsammans bygga vägen framåt. Omställningen kan inte vänta. Ja, det var en fin introduktion till temat för den här sessionen. Och det är ju så att klimatomställningen gör att vi kommer att behöva väldigt mycket mer metaller och mineral. Internationella energiorganet IEA släppte bara för några veckor sedan en jätteintressant rapport som just tar fasta på det här faktumet att vi kommer behöva öka behovet av olika kritiska energiteknologikritiska mineral med nästan 6 gånger för att klara den globala målsättningen om netto noll. Så det här gör ju också att Sverige har ju en fantastisk möjlighet. Vi vet att de här mineralerna finns i vår berggrund och vi har potentialen att bidra till den här globala omställningen med de här hållbart producerade mineralerna. Så nu glädjer det mig att bjuda in Lars Hjälmered till ett samtal här kring de här frågorna. Lars, du är ju näringspolitisk talesperson för Moderaterna. Och jag vet att du har varit engagerad i gruvfrågor och är engagerad i gruvfrågor. Och hur ser du på gruvsektorns utveckling i Sverige och de möjligheter som vi faktiskt har att bidra till den globala klimatomställningen med de här materialen? Tack för inbjudan först, ska jag säga, Maria. Jag tycker att du satte själv fingret på en del av svaret på din fråga, nämligen behoven av material för att klara både våra ekonomiska mål och våra miljömål om vi drar ut linjen. För att kunna ha mer av förnybar energi till exempel, ta vara på allting kring batterier, då måste vi ha mycket mer material. Potentialen är stor för ökad återanvändning av material, men det kommer, bedömer jag och många andra, inte räcka till. Och då tror jag vi måste se, både för att fylla våra egna behov men också Europas behov, hur kritiskt detta är i världen, att man tar ett helt annat ansvar och arbete framåt. Och där finns enormt stora möjligheter som jag pekat på under dagen med alla de stora investeringarna från olika, både äldre och lite nyare aktörer i de här branscherna. Pengar, intresse, planer framåt.
Och sen bortom allt detta finns naturligt ett politiskt ansvar i valda delar av detta som jag tror vi kan komma tillbaka till i samtalet när det gäller tillstånd och kompetensförsörjning och andra frågor. Ja, svensk gruvnäring har ju en stor möjlighet att faktiskt växa och vara en viktig del av den svenska ekonomin. Och idag har vi ju tema forskning här, även om naturligtvis andra frågor också är jättecentrala för gruvnäringens fortsatta utveckling. Men hur ser du på behovet av forskning och innovation just när det gäller metaller, mineral, gruvnäring och så vidare för svensk del? Och vilka fördelar kan det skapa för Sverige? Nej, men det är klart att vi måste ju utbilda människor som tar de här viktiga jobben i gruvindustrin, i stålindustrin och andra delar av industrin för att ta vara på Sveriges möjligheter. Det fick vi exempel från när det gäller Luleå till exempel, Tekniska universitet. Likadant med forskningen så är det klart att det som kan forskas fram på universitet, på forskningsinstitut i Sverige i samverkan med företag och på företag är helt avgörande för näringslivets möjligheter. Jag skulle också säga så här att det senaste året har vi på goda grunder haft mycket diskussioner kring corona, inte bara med sjukvård utan även krisstöd till företag och behöver nog fortsätta det. Men jag skulle verkligen välkomna att vi också får en diskussion nu, jag hoppas att vi snart kan vara igenom krisen med vaccinationer, mer en diskussion kring dessa frågor kring konkurrenskraft. Alltså hur kan vi stärka den svenska forskningen, hur kan vi stärka det svenska näringslivet, hur ser konkurrenssituationen ut mellan svenska gruvbolag och aktörer i andra delar av världen. Hur kan vi agera i Sverige för att säkra våra och Europas behov på kritiska material? Det är diskussioner jag skulle välkomna mer av diskussioner de kommande åren. Nej, och vi vet ju också att en hel del av de råmaterial som finns i vår berggrund, inte minst de här innovationskritiska som EU har pekat på, sällsynta jordartsmetaller och så vidare, där behöver vi också mer kunskap kring hur man faktiskt bryter det här på ett hållbart och miljömässigt sätt. Är det något som du ser att ni skulle kunna förespråka satsningar på från Moderaternas sida, att man satsar särskilt på de här typen av innovationskritiska material? Ja, det är vi öppna för att titta på om man skulle ha särskilda program för detta, det ska jag säga. Jag tycker också att det behöver kombineras med att man tar en dialog med universitet och högskolor. Och det är alltså mig främmande att som politiker försöka gå in och styra vad ett enskilt universitet ska göra eller liknande. Det är inte det jag far efter, men jag vill ändå säga så här att både genom röda och blå regeringar så har ju satsningarna på svensk forskning, om vi drar ut linjerna över låt säga 10-15 år, inneburit kraftfullt ökade satsningar till de tekniska universiteten. Där är det också viktigt att man tittar på att de behöver prioritera. Vad är det de satsar på? Och vad är det de prioriterar? Men också en förmåga att emellanåt på universiteten kunna prioritera bort sånt som är mindre viktigt för att fokusera på det man är verkligt duktig på eller där det finns viktiga samhällsbehov att fylla. Och då är det självklart de som ska göra avgörandet till detta. Och där ser jag ju att både Luleå Tekniska Universitet och andra kan fortsatt spela en väldigt viktig roll som de redan gör och ökande betydelse av detta. Sen vill jag bara säga att även om ämnet för dagen inte är de generella frågorna så vill jag ändå bara kort säga det att det oroar mig något att Sverige har tappat i den här internationella gruvrankningen, det som kallas Fraser Institute. Det vill säga, det handlar egentligen om attraktiviteten för Sverige som land. Hur kan vi förmåga att attrahera kapital för de olika delarna av gruvsektorn? Det här är viktigt för att det ska finnas pengar för att analysera vilka material som finns i Sverige för att i andra steg kunna gå vidare för att man fortsatt ska göra stora investeringar i reda gruvor men också teknologiutveckling framåt. Så att vad man gör när det gäller frågor om miljötillstånd, när det handlar om regeringens förmåga att kunna fatta beslut och andra typer av frågor, så är det också superviktigt för att vi ska så att säga, vidareutveckla vår roll som en attraktiv gruvnation framåt. Jag kan inte annat än instämma, Lars, i det du säger, att det är ju en viktig grund för att gruvnäringen ska kunna fortsätta utvecklas i Sverige, att vi faktiskt får tillstånd för de verksamheter vi har och att de både kan fortsätta bedrivas, de som redan finns, och att vi också kan utveckla nya framåt i tiden. Och bara för att stanna vid den frågan en liten stund, vad ser du att ni som Moderata partiet kan göra för att underlätta de processerna? Vad driver ni för frågor just kring det här när det gäller miljötillståndsprocess och att underlätta för gruvnäringen? Vi har ju haft ett aktuell fråga i riksdagen nu under våren som var egentligen varit kopplat till det så kallade laverärendet i Norrbotten. Inte att gå in i just det aktuella ärendet men egentligen försöka tydliggöra på vilket sätt man ska göra miljöprövningarna i akt och mening att det ska vara
så enkelt som möjligt ändå med hårt ställda miljökrav i Sverige, som vi tror kan vara viktigt om regeringen nu väljer att fullfölja riksdagens beslut på området. Jag tror att man därutöver ska titta vidare på initiativ som har tagits av regeringen när det gäller miljötillstånd, alltså miljörättsutredning och liknande, för att se vad är det förslag man kommer fram till, om det går att göra förenklingar. Ett tredje område jag tror vi ska ha span på längre fram, det är ju den fråga som har kommit att bli högaktuell på många områden, nämligen taxonomin, den här idén på EU-området att kunna klassa olika investeringar som hållbara och inte hållbara för att säkerställa att det blir rimliga och rätta villkor för den svenska gruvnäringen. Jag tror många av oss ändå ser att man ligger redan idag i framkant. Sen kan det vara möjligheter att utveckla detta fortsatt, men ändå se till så att vi inte omöjliggör då varken befintliga eller kommande gruvor. För här har vi ändå delvis ett motsatt förhållande, ska jag säga, mellan lokal miljöpåverkan men också dess avgörande betydelse för om vi ska kunna nå de här övergripande miljö- och samhällsmålen. Och här tror jag det är viktigt svenskt intresse att över tid bilda opinion, skapa allianser med andra europeiska länder så att inte ett viktigt, i övrigt ska jag säga, europeiskt regelverk omöjliggör det viktiga hållbarhetsarbete som sker inom gruvnäringen i Sverige. Ja, där skulle vi nog kunna ha ett helt eget seminarium om taxonomin, ja, och gruvnäringen. Den får jag erkänna är en orosfaktor som vi ser också kommer kunna få påverkan på det som är temat för dagen idag. Att liksom möjlighet att sätta forskningsmedel i olika typer av projekt och att nyttja olika typer av fonder och medel som finns tillgängliga i det här. Så att det är en fråga där vi har väldigt stor bevakning från branschen just nu, kan tilläggas. Men för att återvända lite till forskningsfrågorna igen, jag funderar lite grann på vad behöver ni från politiken från oss? Vi står ju i startgroparna nu från branschens sida att uppdatera vår strategiska forsknings- och innovationsagenda som vi har. Den har vi tagit fram vid flertalet tillfällen och den senaste är den då som ligger till grund för de utlysningar som nu görs inom ramen för Swedish Mining Innovation. Vad ser ni att ni behöver för att liksom förstå behovet av medel för forskning på våra områden? Vi är ju naturligtvis intresserade av att det ska finnas tillräckligt mycket forskningsmedel i ekosystemet för just gruvrelaterad forskning. Jag tror att ett av de viktiga sakerna man som bransch kan göra är ju egentligen peka både på de behov som finns men var man ser eventuella brister. Jag noterar till exempel att ni tidigare på den här konferensen har pekat på att det finns tomma utbildningsplatser och där man borde till exempel kunna ta en diskussion. Vad kan man göra för att på olika sätt de gemensamma intressen öka intresset för den typen av utbildningar? Det är ju flera utbildningar som brottas med samma utmaning, ska gudarna veta i och för sig, men det är ju typexempel på det hela. Omvänt finns det andra områden som ni inte tycker beforskas, så det är ju inte alltid att lösningen är att man politiskt ska gå in i detta, men det handlar ju om att kunna säkra en finansiering till exempel. Det handlar ju om vissa av de uppdrag som en innovationsmyndighet som Vinnova har, anser man att de har och uppfyller det som ska göras. Likadant med de universiteten som är, med de fakultetsmedel som är, så har de ju väldigt stor frihetsgrad själva. Det var lite förut Maria i samtalet, nämligen att där har ju olika universiteten en egen möjlighet att kunna prioritera och prioritera bort utifrån vad som är viktigt för dem, och den kan spela en stark och viktig roll för en bransch och för en nation framåt, och då tror jag att de ska göra det. Och jag ska vara försiktig som politiker och tycka till exakt vad man ska göra och inte, men där är ju universitetsledarskapet superviktigt att det sker. Men i övrigt i dialogen ser, saknas det resurser, saknas det områden som inte beforskas idag, då är det viktigt att så att säga vara tydlig med detta också. Ja, ur vårt perspektiv är det ju viktigt att hela kedjan fungerar, både med grundforskning och upp till den väldigt företagsnära forskning som också bedrivs naturligtvis. Det är kanske mer en generell fråga, men hur ser Moderaterna på behovet av grundforskning och medel just till grundforskningen? För den är ju lite under diskussion just nu, hur den finansieringen ska se ut framåt. Ja, det är ju riktigt att det är en översyn. Däremot så har vi fullt ut delat den uppfattningen som har funnits under ett drygt decennium i Sverige, att det har varit ett behov av att kraftigt öka fakultetsmedel i grundanslagen till universitet och högskolor. Och det tycker vi har varit en rimlig inriktning på detta. Det där förutsätter dock, ska jag säga, att man också har ett tydligt ledarskap från styrelser och från rektorers sida på lärosätena, så att man har en förmåga att använda pengarna klokt för att bygga starka forskningsmiljöer.
Länge har ju en kritik varit att en hel del av forskarna inte har haft tillräckligt resurser själva utan har fått söka medel för att fylla så att säga, budgeten för sig själva och sin forskningsgrupp. Här har ju politiken, både röda och blå, över tid sett till att kraftigt öka detta. Och då är det viktigt att man ser till att ge rimliga förutsättningar till riktigt duktiga forskare till exempel. Och det gör ju inte jag eller andra inom politiken, utan det är ju på enskilda lärosäten man gör det och väljer ut vad är det på Chalmers eller Luleå eller KTH vi verkligen ska satsa på, där vi kan göra en skillnad för gruvnäringen eller andra viktiga branscher. Ja, och för att avsluta med en fråga som rör kompetensförsörjning. Vi ser ju hur kompetensbehoven kommer att öka kraftigt inom våra områden. Hela egentligen det naturvetenskapliga området kanske framåt för Sverige med de stora industrisatsningar vi nu ser. Hur ser du att ni kan stötta den utvecklingen från politiken? Jag förstår att ni kan inte gå in och tala om för ungdomar vad de ska söka för utbildningar. Det är omöjligt. Men hur gör man det mer intressant? Från politikens sida, kan ni bidra i den här processen? Utöver det självklara med antalet medel som avsätts och platser, så tror jag ju personligen en hel del till exempel på yrkesutbildningarna, för det kan vara möjlighet för dig eller mig att göra ett val, om man uttrycker sig så, senare i livet, riktat till en sån här bransch till exempel. Jag tycker dessutom att vi borde ta en diskussion mer när det gäller omställning och fundera på vilken roll och uppgift universiteten har i detta och hur man kan uppmuntra. Det kan vara skatteavdrag för befintliga arbetsgivare eller andra incitament då. Det vill säga vid sidan av de stora partsdiskussionerna på arbetsmarknaden för att underlätta omställning och utveckling på arbetsmarknaden då. Där tror jag vi behöver göra mer också. Nej, och det är säkerligen en fråga vi kommer att återkomma till vid senare tillfällen. Vi har ju, utöver att vi har andra färdplaner i gruvnäringen, så har vi också en kompetensfärdplan gemensamt med stålindustrin. Men den gjordes för några år sedan, och nu, med allt det här spännande som sker, så tror jag vi kommer behöva uppdatera den här och fräscha upp den. Och där har vi både budskap kring vad vi vill att politiken ska göra, men också vad vi i branschen behöver göra och vad vi ser att skolväsendet behöver göra för att stimulera den här utvecklingen. Men Lars, jag vet ju att du är engagerad i gruvfrågor, och jag vill tacka dig för att du var med här idag och säga att jag hoppas att du fortsätter ditt engagemang för gruvnäringen och inte minst de frågor som relaterar till forskningen också för gruvnäringen. Så tack så jättemycket för att du var med idag. Tack själv. Och därmed så ska vi gå över till vårt panelsamtal. Och vi har dessvärre en person som har blivit sjuk idag här, Emil Jönerup, som är forsknings- och innovationspolitisk expert på Svenskt Näringsliv. Han ligger hemma och hade tappat rösten helt, och då var det lite svårt att vara med även om det var digitalt idag dessvärre. Så att vi har en panel bestående av 4 personer idag, och det är Margareta Groth som är enhetschef på Vinnova. Hej Margareta, ni får vinka eller någonting här i bild så vi vet vilka ni är. Vi har Robert Andrén som är generaldirektör för Energimyndigheten. Sen har vi Peter Larsson som är nationell samordnare för expansionen i Norrbotten och Västerbotten. Bland annat kanske ska sägas, Peter, men det är den hatten du är här med idag i alla fall. Sen har vi Mikael Ramström som är Vice President Marketing and Digital Business på Epiroc. Välkommen Mikael. Och det vi ska fundera över här idag, första frågan jag egentligen skulle vilja ställa till er, de här inledande korta filmerna som ni har sett. Jag hoppas att ni har sett båda filmerna, även om vi bara visade den ena här. Vad är era reflektioner kring de här filmerna och även kring dagens tema, kring hur vi faktiskt drar nytta av de svenska gruvklustrets fördelar och skapar de här möjligheterna som vi ser? Och jag tänkte egentligen börja och be dig Mikael reflektera över det här, eftersom du är ju en väldigt självklar del i själva gruvklustret. Så att, vad har du för förväntningar och reflektioner utifrån det du har sett idag? Ja, jag skulle vilja säga det som Staffan Sandström sa tidigare här idag, att vi har ett väldigt bra gruvkluster i Sverige när det gäller FOI, och det är många andra ute i världen som är väldigt avundsjuka på hur det fungerar i Sverige, och de försöker att kopiera det här utan att egentligen lyckas. Vi har haft delegationer både från Chile och från Australien på besök här i Sverige, och de har åkt runt och träffat
alla olika aktörer. Och, så de ser ju vad det är vi gör. De ser det precis, men de kan ändå inte replikera det här hemma på sin hemmaplan. Så att, vi ska vara väldigt stolta över det vi har i Sverige. Och inte bara stolta, vi ska också vara väldigt rädda om det här vi har. För det är en stor framgångsfaktor att vi har vårt kluster med alla aktörer. Mm. Margareta, du har ju också varit en del av det här ekosystemet, om man kan uttrycka sig så, under en längre tid, fast från ett annat perspektiv, från Vinnovas perspektiv. Hur ser du på det svenska gruvklustret och de fördelar vi har? Jag ska plocka upp några ord, eller framförallt ett ord som nämndes tidigare idag, och det är tillit. Och det tänker jag på när jag ser Mikael och han berättar hur man försöker kopiera oss. Och jag tänker särskilt på, för ett par år sedan så var det en stordragning i Bryssel. Det var viktigt för forskningsfinansiärer att markera att det här området vill vi satsa på. Och man ville också så hemskt gärna från kommissionens sida få dit industripersoner, vilket inte är lätt, men som betyder mycket för kommissionen. Och om industripersonerna kommer så får det de säger ganska stor tyngd. Och den gången så fanns det tillit hos Mikael som litade på mig när jag ringde och sa att jag tror att det är jätteviktigt att vi är med, att svensk industri är med på plats här. Och jag tror att det bara var svensk industri. Ingen annan lyckades visa upp sin industri och få med den på det sättet som vi gjorde. Och det kunde vi göra just för att tilliten fanns där. Och jag tror att det har satt ett avtryck i kommissionens satsningar på gruvnäringen. Just det. Nu ska jag komma på att jag höll på att glömma det som jag skulle säga här inledningsvis innan jag släpper in er andra. Och det är att vi tar gärna frågor i chatten. Så att ni som tittar, skriv gärna frågor i chatten. Jag har en sidekick här i form av Jenny Greberg som jag ska släppa in om en liten stund om ni har frågor till panelen. Och Peter, du som är kanske lite nyare i den här gruvsvängen, om man uttrycker sig så. Du har ju kommit in här som samordnare vid årsskiftet för Norrbotten och Västerbotten och de här stora industriella satsningarna. Och det har ju hänt väldigt mycket redan på den här korta tiden som du har varit samordnare. Jag vet inte om du skulle säga att det är din förtjänst eller om du bara har en slump att du har kommit in i den här tidpunkten. Vad ser du för fördelar med det svenska gruvklustret? Jag känner nog till det lite mer än vad du tror. Jag var faktiskt med när det första strategiska innovationsprogrammet togs fram och där gruvorna var nummer ett. Jag ska säga att det är ett exempel på egentligen hur man samarbetar i svensk industri där vi kopplar ihop olika aktörer på ett väldigt fruktbart sätt och där små och stora samverkar och där finansieringen är otroligt viktig. Men framförallt är de här nätverksstrukturen och precis som Margareta säger, tilliten. Men jag ser också nu vad betydelsefullt det är, även om det finns vissa frågetecken just nu med hur mycket mineraler som ska brytas, så ser vi ändå en färdriktning att vi kommer att behöva bryta mer mineral i framtiden för att nå upp till en högre nivå för att klara hela klimatomställningen. Men vi kommer framförallt att göra det på ett sådant sätt så att man inte skadar den omgivande miljön om vi jämför oss med 30-40 år tillbaka i tiden. Och det har ju hänt fantastiskt mycket i vad som man säger, hela gruvindustrin på det sättet. Så vi kanske inte bara är i föredömen industriellt utan också miljömässigt i framtiden. Så att en viktig del i detta, för den enorma satsning som nu görs i norra Sverige. Jag har ju i mitt arbete vänt på Sverige sagt att det intressanta, det är det som äger rum i norr. Och skulle man vara lite karaktäristisk kan man säga att det nya syd är det gamla norr. Vi har den mesta arbetslösheten, det är där vi har och så vidare. Så vi får vänja oss vid att norra Sverige kommer att sluta exportera elektricitet och människor. Så kan det säkert vara. Men för att bolla in Robert också i diskussionen här. Jag tycker att energiområdet och gruvområdet, de sammanflätas ju allt mer. Den rapport som nämndes här tidigare av mig själv bland annat, IA publicerade här om veckan, som pekar på behovet av mineraler för att klara klimatomställningen med den här nya energiteknologin som kommer. Den visar ju tydligt på behovet av gruvor för just energiområdet. Men vice versa också. Gruvnäringen behöver el och energi för att kunna utvecklas. Hur ser du på den här samverkan mellan energiområdet och gruvområdet inte minst?
Nej, men det är ju ofrånkomligt att samhället blir mer och mer intimt sammankopplat, alla sektorerna. Det gäller ju inte bara gruvnäring och energisektorn, det gäller ju också digitalisering. Vi ser AI och vi såg de här priserna som ligger, transportsektorn kopplas ihop. Och någonstans här är ju el och energi ett grundläggande fundament. Mm. Men jag tänker också, jag vill säga att det är ju så att vi har ju ett jättemöjlighet här nu ett eller ett par decennier fram i tiden att verkligen vara ett föregångsland för hur vi kan ha en hållbar gruv- och mineralbransch på alla sätt och vis. Det är liksom, jag tror att det är nu vi måste inse det. Mm. Och vi kan inte dra det i långbänk, för det kommer att vara någonting vi förlorar på. Så att jag skulle vilja att man bygger snabbt nu på de fördelar vi har och det som Mikael pekade på här till exempel. De positiva hållbara lösningar vi har. Ser du ett behov, Robert, av att växla upp kanske Energimyndighetens forskningssatsningar mot gruvområdet med tanke på att behoven av de här mineralerna är så centrala för energiomställningen? Ni sitter ju på en väldigt stor forskningsbudget och ni är ju redan medfinansiär idag av Swedish Mining Innovation. Men ser du ett ökat behov av den typen av finansiering av projekt framåt? Ja, men i teorin, nu sitter vi och väntar på en energiforsknings- och innovationsproposition från regeringen, så fram tills vi får den vet vi inte exakt vad fokus kommer att ligga politiskt heller i de här delarna. Men det vi gör nu och som vi ser, det är ju att med de olika verktyg vi har, Industriklivet, våra forskningsanslag och även det vi jobbar ihop då med Vinnova och Formas här med innovationsprogrammen, att det här blir ju mer och mer så att hur vi än prioriterar så blir det relevant även för utvecklingen inom gruvindustrin. Så att jag ser det som naturligt att det kommer att bli mer satsningar med det fokuset. Peter, för att återvända lite till dig då, din roll som samordnare. Hur viktig ser du att de här forskningssatsningarna är och de här medlen som kan finnas i den här typen av projekt för att attrahera de här stora industrietableringarna som du jobbar med? De är helt centrala, för hela kedjan hänger ihop. Så sent som idag så offentliggjorde Luleå Tekniska Universitet sin satsning på vätgas, vilket är central för omvandlingen utav järnmalm i framtiden, men den kommer att få spin-offer, forskning och utveckling när det gäller gruvbrytning, mineralhantering, prospektering och så vidare. Oerhört central för att vad man ska förbättra och förfina, så att det hänger ihop. Alltså vad vi gör i den grundläggande forskningen tillsammans med den mera produktinriktade forskningen hänger ihop med också vad vi gör ute i de konkreta verksamheterna i företagen. Så att hela kedjan, även där är det ett ekosystem. Och Mikael, Epiroc, ni har ju egentligen hela er forskning som jag har förstått det förlagd här i Sverige. Hur viktigt är det här ekosystemet för att ni ska fortsätta ha det i framtiden också? Ni är ju ett företag som verkar på en global marknad och skulle ju i praktiken kunna jobba med forskning och innovation på andra ställen i världen också. Ja, det är riktigt. Nu har ju Epiroc funnits i Sverige sedan 1873, så det är rätt så långa rötter att rycka upp om vi skulle vilja flytta någon annanstans. Det kan man lugnt säga. Det låter betryggande det. Ja, precis. Och det som är intressant är att redan tidigt på 1900-talet så var vi i samarbete med LKAB runt olika tekniker som skulle bli världsledande. Vi tog fram mycket av det här tillsammans med våra gruvkunder i Sverige. Och det är så vi har byggt det här. Vi har väldigt långa samarbeten med LKAB, med Boliden, Zinkgruvan, med Luleå universitet och ett stort antal underleverantörer här i Sverige. Så att det är komplett och det backas upp av myndigheter som Vinnova och Energimyndigheten. Mm. Så systemet är komplett här i Sverige och det är väldigt svårt att bygga det här någon annanstans. Även om gruvindustrin är mycket, mycket större i Australien, i Kanada, i Sydafrika, så saknar de viktiga komponenter där. Och är det någonting vi måste vara rädda om här i Sverige då, det är att se till att det finns förutsättningar för ett helt ekosystem. Och kanske inte gå bort oss där vi kanske tänker att forskningen är det viktigaste och sen kommer det andra av sig självt, utan tänk på att
hela den här TRL-skalan måste få vara livskraftig. Det finns en bild i en av filmerna som ni visade här idag där man ser det att spetsen kan mycket väl vara forskningen, men den är jätteviktig. Den delen som ligger längre upp i TRL där företag och industri går in och investerar också i produktutveckling, i piloter, i olika referensprojekt som sedan hjälper svensk industri att vidareutveckla och också sälja globalt. Vi har ungefär 85% av vår försäljning ligger utanför EU och kanske mellan 5 och 10% ligger i Sverige. Så det är jättestort för oss att finnas i Sverige, att göra vår produktutveckling, vår forskning här i vårt ekosystem. Annars skulle vi mycket väl kunna vara någon annanstans. Vad ser du som det största hotet mot att bibehålla den här kedjan framåt? Just idag så är det väl egentligen kompetens och få tag i kompetens här i Sverige. Vi har väldigt bra klimat mellan alla aktörer. Vi har ett väldigt bra samarbete. Det ser vi inte minst på det nya EU-projektet Next Gen Sims. Där vi efter 3 års samarbete med väldigt många av aktörerna i Sverige då får ytterligare 3 år på oss ifrån EU att fortsätta och vidareutveckla vårt projekt. Mm. Så att samarbetsklimatet är väldigt bra skulle jag vilja säga. Men vi kan ju börja lida brist på kompetens. Mm. Och det är över hela skalan. Vi har ju 3 områden som vi satsar stort på inom Epiroc. Och det är automation, det är elektrifiering och digitalisering. Och man kan tänka gruvor. Men för oss, vi är dels en leverantör till gruvindustrin. Och vi levererar innovation och produkter. Men vi är också en slutanvändare av resultatet som kommer från gruvindustrin. Vi använder stål i våra produkter, koppar i våra produkter och nu använder vi också batterimineraler i våra produkter när de blir elektrifierade. Så att det är verkligen ett kretslopp där vi är med i början och tar fram maskiner och produkter för att ta fram mineraler och sen använder vi också mineralerna i slutändan. Så att här finns det i Sverige om vi bara ser till att ha kompetensen på plats. Mm. Alltså kompetensfrågan är en helt central fråga. Vi ska återkomma lite till den här på slutet. Jag vill fortsätta uppmana er här. Jag får en liten blick från Jenny att det är lite skralt med frågor i chatten. Så skriv gärna frågor och funderingar eller reflektioner på det ni hör i chatten helt enkelt. Men Margareta, för att återvända till dig lite grann. Vi har ju nu en process som vi håller på att starta upp att se över vår forsknings- och innovationsagenda för gruvnäringen. Och har du några medskick inför den här uppdateringen till oss i branschen kring vad skulle ni behöva från ert perspektiv på Vinnova? Ja, vad intressant, för jag har funderat hela dagen på inför den här uppdateringen. Allt det som vi har pratat idag, H2 Green Steel, vätgassatsningen och sånt där, fanns det med i den förra agendan? Nej, det är mycket som har hänt sedan dess kan vi konstatera. Ja. Ja. Och det är min käpphäst alltid när vi gör de här agendorna. Mm. Att alltså, ta höjd för det som är oväntat, att vara ännu lite mer visionär än vad som känns bekvämt. Det är kanske mitt viktigaste medskick att ja, men det ska killa i magen. Det ska vara sådär, men kan vi verkligen skriva det här? Det blir ju oseriöst eller så. Nej, jag tycker inte det. Och att ha ett sånt där riktigt visionärt mål är ju ofta en sån sak som kan förena oss. Istället för att alla ska få sin kaka, sin bit eller så. Så sätt upp något riktigt, riktigt djärvt som ingen äger. För då kan vi tillsammans äga det. Och jag tänker lite att i allt det här så ska vi försöka få till den där samverkan som gör att vi gör varandra bättre. Än den här samverkan som är jag tar min bit så tar du din bit. Utan mycket hellre landa i till exempel det som Mikael pratar om. Att, men vi har allting här.
vi kan få det att hända om vi bara sporrar varandra ännu lite mer. Så att det är mitt medskick. Var djärva och visionära och sporra varandra. Mm. Vi har ju också en annan process som pågår, och det är ju de strategiska innovationsprogrammen där det nu pågår en diskussion om hur de så kallade SIP 2.0 ska se ut. Och vad har ni från Vinnova för tankar och idéer kring det här, och vad har vi som bransch för möjligheter att komma in i utformningen av de här programmen framåt? Ja, vad bra att du frågar det också. De nya strategiska innovationsprogrammen, det här är förstås en delvis en politisk process också, men det viktiga här är ju att vi får en hållbar omställning av strategiskt viktiga områden för Sverige. Det är liksom målet med hela det här. Och vi vill ju också att det, precis som den första generationen, blir en nationell kraftsamling, flera myndigheter tillsammans, därför att jag tycker att vi myndigheter måste ju också sporra varandra att göra bättre, att samverka, att vara tillsammans och få det att hända. Mm. Så det är en sak. Och så som vi tittar på det just nu så ser vi ju att det kommer att bli större än de 17 programmen som finns idag. Alltså större program och troligen färre. Det viktiga är att de blir mer kraftfulla. Vi vill att det ska ge systemeffekter, och vi vill att man liksom ska anpassa sitt upplägg efter sitt kluster eller sitt områdes förutsättningar. Och inte helt förvånande så vill vi ju att det ska vara visionärt. Så att om ni också jobbar visionärt i er uppdatering av er agenda, så tror jag att ni kommer att ha gjort en del av det arbete som vi gärna ser att man ska göra. Och jag tänker att vi har pratat mycket idag om att vi står inför ett skifte. Så hur uttrycker vi det skiftet i nästa strategiska innovationsprogramsatsning? Mm. Ja, det är svåra frågor att ta tag i för branschen här. Men jag tar till mig budskapet att vi ska vara visionära och ta höjd. Ja. Jenny, har vi några frågor eller kommentarer som har dykt upp i chatten? Nej, det var väldigt blyga del åhörare idag, helt enkelt. Det var att man var tvungen att logga in för att kunna chatta. Jag försökte själv fixa var det. Så? Jaha, okej. Det var ju lite konstigt. Det var en förklaring. Ja, då får vi se. Men för att prata lite grann om kompetensförsörjningsfrågan också. För att det är ju jämte naturligtvis medel till forskning, så hänger den ju frågan väl ihop med de här frågorna. Och Peter, du har ju funderat mycket över det här. Som du säger, att behovet av både energi och folk till Norrland. Hur ska vi stimulera unga människor att välja gruvrelaterade inriktningar på sina utbildningar? Eller de som Mikael behöver till Epiroc, som jobbar med automation och elektrifiering och så vidare. Har du några tankar kring det utifrån det arbete som du gör för Västerbotten och Norrbotten? Ja, jag har ju tankar både utifrån det, men också att de senaste 15-20 åren har jobbat med, som man säger, intresse för teknik och naturvetenskap och sådana saker. Och då skulle jag sätta in det i ett lite större sammanhang. Den utmaning som vi ser idag, och som är i allra högsta grad driven av klimatförändringarna, den skapar ett engagemang. Så det är vad man säger nummer ett i detta. Men det andra när det gäller Norrbotten, Västerbotten, det är att inte bara ensidigt titta på gruvor, mineraler, batterier, stålverk och så vidare, utan visa på den bredare arbetsmarknad som växer fram i norra Sverige. Min vision är att de berörda företagen någon gång ska börja säga så att vi behöver både förskollärare och ingenjörer. Vi behöver både lärare och operatörer. För då visar man på bredden i den här samhällsomställningen. Men sen när det går till vad som är grunderna för det här, då handlar det i väldigt hög utsträckning om att det börjar extremt tidigt. Man har alltid sagt att men vi ska väcka ungdomars intresse. Min approach till detta är sluta släck intresset. För det står faktiskt i pikar någon gång i fjärde klass. Och eftersom jag sitter själv i Tekniska museets styrelse, och där vi har gjort åtskilliga satsningar genom åren. Det gäller att hålla i det och stimulera det, och framförallt visa på verkligheten. Alltså den dagen man bara liksom exemplifierar det utifrån Bohrs atommodell och liknande, då dödar man intresse. Men visar man på
hur verklighetsanpassat det är och hur det hänger ihop. Och då blir det helt, någonting helt annat. Jag kan bara anekdotiskt berätta att för lite drygt 10 år sedan när vi hade teknikdelegationen som Leif Johansson ledde, då hade vi en paneldebatt och så lät vi då en ungdom komma fram och vittna. Han hade slutat 9:e klass, skulle välja gymnasieskolan. Och då sa han så här att jag är så miljöintresserad så jag har valt samhällsvetenskaplig linje. Och det där var ju ett memento, inte minst för mig själv som valde naturvetenskaplig linje, teknisk linje en gång i tiden för att jag var så miljöintresserad. Men det var ju ett underbetyg egentligen i hur vi presenterar detta. Det är det ena. Sen hänger ju kedjan ihop här också. Hur vi jobbar med forskning, utveckling, innovation, samverkan mellan våra lärosäten och så vidare. Och då för att nämna LTU som jag tog upp tidigare har ju en fantastisk samverkan med de företagen som finns där. Jag tror att den går att bygga ut på fler ställen och att det inte står i motsättning mot den nyfikenhetsbaserade forskningen utan där är det hela tiden balansen. Ja, men Epiroc kan ju verkligen vittna om detta, hur viktigt det är vad som man säger, att ha både och i när vi jobbar med kunskapsutveckling. Och då kan man, när man ändå har tankarna kring detta, det är ju lärosätena naturligtvis. För det är ju kunskapsbärarna. Forskningen är jätteviktig för att kunna ge en forskningsbaserad undervisning så att man förstår hur man ska ta till sig kunskap i framtiden. Men det är individerna som går igenom detta som är det absolut viktigaste. Och då kommer vi till sist in på det som är, vad ska man säga, buzzword idag, det livslånga lärandet. Där vi måste hitta helt nya metoder för att individer både på frivillig basis men också inom ramen för den anställning som man har att ta till sig ny kunskap, lägga till, förändra och allt vad det kan vara för någonting. Bara har vi lite mönsterexempel idag på hur faktiskt fordonsindustrin håller på att förändra sin kompetensmassa. Jag tyckte jag uppfattade att Margareta räckte upp handen här i bild. Det är lite svårt när ni är på skärm allihop här och ser vem som vill säga något. Men Margareta, du hade en kommentar. Ja, tack till det som Peter säger. Jag tror att det är otroligt viktigt att det här, om vi ska få någon som är miljöintresserad att välja teknik och inte samhällsvetenskap, så måste vi också berätta att teknik är en del av lösningen, inte en del av problemet. Och jag tror att om vi självklart tar det så här, ja men det är så tråkigt med teknik och matte så då måste vi göra si och så. Att fånga det som Peter säger, släck inte intresset, jobba vidare, men framförallt att vi kanske kollektivt också ser teknik, naturvetenskap som en självklar del av hela samhället. Inte bara för oss som redan är frälsta och älskar teknik och ingenjörer, utan det är något som vi alla gör och det kanske är lätt att säga, men det kanske är vår gemensamma utmaning att titta på det. Robert, vi delar ju den här utmaningen lite grann med energibranschen inte minst också. Men vad har ni för tankar från Energimyndighetens håll kring detta? Nej, men jag tror att det som har sagts nu av både Peter och Margareta, alltså, det är väldigt viktigt att man först ser var man står för att kunna berätta en historia. Och det handlar ju om vi ska ha kompetens så handlar det ju om att vi idag fortfarande, tror jag till stor del, ser gruvnäringen med liksom en föråldrad bild. Vad är det? Det är skitigt, det är smutsigt och det är bara män som sitter med hjälmar och det ser ut som det gör och så vidare. Alltså, man måste våga se vad det är som man utgår ifrån för att kunna berätta en historia som är mycket mer attraktiv. Varför är gruvnäringen en lösning för samhällsutvecklingen, för klimatarbetet, för ett konkurrenskraftigt hållbart Sverige. Vi har väl alldeles för få kvinnor i den här sektorn. Varför då? Om vi nu måste ha kompetens och det digitaliseras. Alltså det här är ju det blir färre och färre könsbarriärer de facto. Om det inte är just bara den här uppfattningen av hur det ser ut. Så här har vi en gemensam berättelse att göra, näringen och det offentliga och flera aktörer, att vad är det här? Men det har ju fler varit inne på. Sen tror jag det finns en sak vi måste också, när vi pratar om det här, ha med oss. Det är Sverige kommer aldrig att kunna slå på kvantitet. Vi måste slå på kvalitet.
Vi kan inte mäta oss med Australien och Kanada i liksom volym på den här på gruv- och mineralutvinning, tror jag någonsin. Men vi kan vara spetsen i delar av det här som gör att vi blir det här föregångslandet. Och det var väl det Mikael var inne på också, tycker jag, i början. Att vi har ju saker som ingen annan har. Men låt oss dela med oss av det, exportera det med de vinster det finns att hämta hem där på olika sätt. Så att, ja, återigen, om vi bara stannar upp och funderar på var vi står, så kommer vi kunna jobba både framåt och hantera en föråldrad och faktiskt tyvärr då ett stor del av felaktig bild. Va? Det tror jag är viktigt. Mm. Nej, och det är ju i mångt och mycket en felaktig bild. Det har ju faktiskt, jämställdheten har ju ökat kraftigt i gruvsektorn under, ja, men de senaste 20 åren. Men Mikael, har vi varit för dåliga på att berätta det från branschens sida? Om jag approcherar dig som branschrepresentant här idag. Och sen ska jag släppa in Jenny också som har en fråga. Jag tror det som Robert säger är 100% rätt och 100% fel. Det är det som är så spännande här. För att när du säger att bilden man har av gruvorna är fel, så är det så i Sverige. Åk till Centralasien, åk till Afrika, till Sydamerika, så hittar du de här gruvorna så som folk tänker att det ska vara. Och är det inte rätt fantastiskt? Det vi gör i Sverige då, som är en otroligt modern, en säker, en hållbar lösning. Tänk att ta den då till dessa länder, ut i Centralasien, hela Afrika, Sydamerika. Det är fantastiska möjligheter för svensk teknik, för svenska företag att exportera det här kunnandet och hjälpa till och lyfta. Det kommer ju vara bättre för alla, för hela jordens befolkning och fantastisk möjlighet för svensk industri. Så att det som man tror om svensk gruvindustri gäller inte. Den är modern, den är fin. Men det finns så mycket där ute som vi kan hjälpa till att lyfta. Ja, det här är en spännande diskussion som vi absolut kommer behöva fortsätta diskutera. Men Jenny har faktiskt gjort mig sällskap här nu och har en fråga till panelen. Ja, jag tänkte passa på. Jag är då ansvarig för det strategiska innovationsprogrammet Swedish Mining Innovation. Och våra partners vittnar om precis samma som ni, att det handlar om att fånga intresse tidigt hos barn och ungdomar. Och det handlar om att behålla det här intresset och sprida kunskapen hos allmänheten om gruv- och basnäringen. Och bredda den synen som de har. Men frågan är, vem ska göra det här? Vi som innovationsprogram, vi kan kanske använda delar av våra resurser för sådana här insatser. Till exempel så har vi varit med och stöttat utvecklingen av en VR-miljö, VR-gruvmiljö som nu finns på Tekniska museet. Det är en sån insats. Men vi kan inte göra så mycket. Vi ska främst finansiera liksom, teknikutveckling och annan utveckling. Vem ska göra det här? Var finns medlen och vem ska prata med barnen och se till att sånt material utvecklas och sådär? Det är en fråga till er. Vem vill svara på den frågan? Mm. Den var inte lätt. Vem ser ansvaret? Robert har svaret. Ni får ta korta svar här nu, för snart ska vi avrunda. Så Robert och sen Margareta och Peter här. Kort svar är mitt ansvar. Nej då, skämt åsido. Så här, det finns ingen, vi ska inte peka ut någon, det är alla. Men vi har olika typer av informationsbitar vi behöver leverera. Som myndighet och offentlig förvaltning till exempel kan vi peka på varför det är viktigt för att lösa stora samhällsutmaningar. Att man gör si och så, att gruvbranschen och så vidare är en viktig nyckel i det här. Branschen ska ju sen slå ett slag för sina, utifrån sina intressen om vad man är för typ av bransch och vad man bidrar med generellt i samhället och så här på andra sätt och så vidare. Så jag tror att det handlar ju om att vi sätter oss ner och pratar ihop och hittar gemensamma talepunkter så att säga. Och bli ambassadörer i våra respektive områden utifrån våra roller. Margareta, är det ditt ansvar det här eller vems ansvar är det? Mm. Lite grann. Jag kan ju supporta Jenny att Swedish Mining Innovation faktiskt kan ta ett sådant ansvar. Och det är just ord från Jenny som jag vill plocka upp och leverera här. Det är de som har förmåga behöver ta det ansvaret. Så tänker jag, och jag tror att det görs mer än vad vi just nu tänker. Jag vet att SGU, Sveriges geologiska undersökning, gör mycket. Man har gjort påbyggnadsdelar till Minecraft och sådär. Så att det finns initiativ, låt oss samla dem. Och där tänker jag att delar av Swedish Mining Innovation och Svemin kan vara viktiga, därför att ni vet vad som finns. Så tillsammans.
Får några korta avslutande reflektioner här från Peter och Mikael också. Peter, vad tänker du kring det här? Vem ser ansvaret? Ja, det är alltid det där diffusa att det alltid är allas ansvar. Men det, eftersom jag har jobbat med frågan så länge så det var bra att ni tog upp Tekniska museet som ju då hade gruvan men som nu äntligen är moderniserad. Det är ett exempel på en liten insats men där det kanske är andra frågor också som allmänintresset. Mm. Och då är vi tillbaka till skolan, alltså vilken roll som skolan ska ha i detta. Och den är ju satt under väldigt hårt tryck. Men någon gång kanske det blir allvar av att göra de här mer grundläggande satsningarna på vad ska man säga, hur naturvetenskap, teknik och annat implementeras i skolan. Och där finns ju många bra exempel. Problemet är att de inte har kommit över den riktiga tröskeln för att få genomslag. NPA till exempel, eller ja, finns det mångfald av dem. Men de är för små. Ja. Mikael, 15 sekunder avslutning här av panelen. Jag tror vi ska satsa på de här fjärdeklassarna som Peter nämnde tidigare och bjuda in dem till våra företag och våra industrier och visa upp. För att det är jättespännande saker vi håller på med och då får man kopplingen till gruv. Man får en helt annan syn på vår industri. Mm. Och det får bli slutordet från den här panelen. Stort tack för att ni medverkade här idag. Jätteintressant diskussion och vi kommer säkerligen återkomma till många av de här frågorna framåt. Och med det så ska jag lämna över ordet till Jenny igen. Ja, nu har vi återigen något jätteroligt att presentera här så att vi ska se en liten film igen. Ja, för tredje året i rad ska vi alltså i år dela ut utmärkelsen Swedish Mining Innovation Award. Och det här är väldigt roligt och väldigt spännande och det är något vi gör för att belysa och lyfta och faktiskt hylla svensk gruvinnovation. Ett av de små insatserna, eller en av de små insatserna vi kan göra för att faktiskt sprida kunskapen om hur vi bidrar både till svensk konkurrenskraft men faktiskt också till ett hållbarare samhälle. Så att vi vänder oss till er igen. Vilka vill ni nominera? Tänk på det här och kom in med nomineringar. Och vi har deadline för det här i år senast 31 augusti. Och vi kommer alltså att dela ut awarden på Svemins höstmöte den 18 november. Och nytt för i år är att vi inte bara tar emot nomineringar till innovationer eller projekt utan vi kan också nominera till ett hederspris eller inspirationspris. Allt som vi vill lyfta och som kan fungera som bra och inspirerande för Sveriges gruvinnovationskluster är välkommet. Så, då går vi vidare till sista punkten och det här är alltså att sammanfatta vad vi har gjort och sagt här idag. Och ett digert program, väldigt komprimerat mot för det vi är vana vid. Vi har hört väldigt mycket om, för det första har vi sett väldigt goda exempel på vad som pågår. Vi fick bara in 4 projekt i år. Vi brukar normalt titta på kanske 20 projekt på de här dagarna. Men de här 4 representerade som sagt väldigt viktiga delar av vår värdekedja. Väldigt många viktiga aktörer och var väldigt representativa för det som är viktigt idag. Vi fick också se några filmer som visade hur vi jobbar i Sverige med samverkan och hur omvärlden ser på oss. Och det har vi också fått vittnen om från talarna idag att vi är duktiga på samverkan i Sverige och vårt gruvinnovationskluster är duktiga på samverkan. Vi har också hört talas om, eller vi har vet våra panelister prata om utmaningarna och alla var inne på ungefär samma saker. Vi har pratat mycket om kompetensförsörjning, innovationshastigheten, att vi har bråttom. Vi måste göra de här sakerna fort och för det krävs resurser och kompetens. Vi har också varit inne på hur vi ska tillgodose det här och hur universitetens roll, var finns de i det här? Och även här har vi landat i att samverkan är lösningen när vi pratar om kompetensförsörjning. Och vi ser att vi slutsatsen är att vi ska fortsätta med det vi är duktiga på, samverkan, men vi ser också att vi har väldigt bråttom. Det här måste gå kanske ännu lite snabbare än vad det gör nu.
Och vi är beroende av att våra aktörer jobbar tillsammans, men vi är också beroende av offentliga medel som stöttar det här och som driver oss i riktning mot samverkan. Som Staffan Sandström nämnde från Zinkgruvan, att till exempel de här innovationsprogrammen som faktiskt kräver att man är minst två industriföretag och en forskningsaktör i projekten tillsammans. De också boostar det här sättet som vi är duktiga på att jobba på. Så att med de orden lämnar jag till dig, Maria, om du vill komplettera med någonting. Det var en strålande sammanfattning av Jenny, skulle jag vilja säga. Jag kanske ska ge mer mitt lekmannaperspektiv på det. Jag som inte jobbar dagligdags på samma sätt som du med forskning. Men jag tycker det är otroligt häftigt att få leda en sån här dag som vi har idag. Där vi faktiskt ser bredden och förmågan som vi har i svensk gruvnäring till innovation och till teknisk utveckling. Och att vi är ett föredöme globalt när det gäller hur vi samverkar och hur vi jobbar tillsammans i hela strukturen. Och det gör mig väldigt stolt och glad att stå här som vd för Svemin och att jobba för den svenska gruvnäringen som verkligen ligger i framkant vad gäller teknikutveckling och hållbarhet. Så att jag tycker det har varit en alldeles strålande dag. Vi har fått ett smakprov av allt det spännande som händer och diskuterat många viktiga framtidsfrågor för branschen. Och givet allt som händer så känns det som att de här frågorna kommer bli än viktigare framgent. Mm. Och med de orden så avslutar vi årets konferens, årets Swedish Mining Research and Innovation Day. Och vi avslutar med att återigen titta på våran öppningsfilm. Tack för i år! Sverige är ett litet land när det kommer till gruvproduktion, men trots det ligger vi i framkant både när det gäller hållbarhet och teknik. Och vår framgång beror till stor del på vårt sätt att arbeta, den svenska modellen, där utveckling och innovation drivs i samverkan mellan industri, underleverantörer och forskningsutförare. Det här har skapat en stor global efterfrågan på allt ifrån våra produkter till vår teknik och kompetens. Genom att samverka med andra aktörer kring gruvinnovation säkerställer vi lösningar som utvecklar vår verksamhet. Bolidens kompetens tillsammans med andras expertis och forskning kring viktiga frågor är ett framgångskoncept för snabb utveckling. Vi tar också ansvar för att klustret runt gruvinnovation stärks så att kompetens byggs upp. Det gynnar branschen och det gynnar oss. Gruvbranschens ambitiösa mål är att bli fossilfria till 2035. Detta är en nyckel för att världen ska klara sina klimatmål. De stora satsningarna som nu görs på automation, elektrifiering och biobränslen är nödvändiga och visar att branschen är en föregångare. Inte bara i Sverige utan även globalt. Sverige är fantastiskt. Det får vi ofta höra när vi reser runt om i världen. Vi har världsledande gruvbolag, universitet och teknologileverantörer. Epiroc skulle inte vara det bolag vi är idag om det inte vore för dessa partners. Vi kommer fortsätta att utveckla teknik i Sverige. Vi utvecklar elektrifiering, digitalisering och automation för en globalt hållbar gruvindustri. Och vi gör det tillsammans här i Sverige. Världen behöver mer av hållbara mineraler och därför behöver vi också mer av internationellt samarbete. Jag är glad över att Codelco och Swedish Mining slutit ett nytt samarbetsavtal. Vi båda gott inför framtiden. We knew early on we wanted to look into Swedish technology and approaches to innovation and collaboration. And we have examples past and present where we have collaborated and worked closely with Swedish organizations, from mining companies to equipment suppliers and academia. We foster shared learnings around ways of working, enhancing safety, facilitating advanced mining methodologies, fostering improved environmental outcomes, and realizing shared value for all our stakeholders. Det gäller att få till en hållbar råvaruförsörjning. Och här kan Sverige spela en nyckelroll genom långa hållbara värdekedjor som tar sitt avstamp i gruvnäringen och i metall och mineral.
Om industrin, det offentliga och andra aktörer samverkar och tillsammans bär omställningens kostnader, så kommer Sverige att kunna vara ett globalt exempel som visar att fossilfrihet och välfärd går att kombinera. Vi har förutsättningarna, förmågan och kompetensen att driva utvecklingen mot en globalt hållbar gruvdrift. Vi har förmågan, därför har vi också ansvaret.